Ja. ja, då är vi igång helt enkelt. Idag har vi lite att prata om. Det har vi. Vi är i krig! <laughs> Ryssland erkänner till slut. Äntligen alltså. Som vi har väntat på det här. Alltså. Mm. Va? Ja, det kan bli uh -huh. så här faktiskt. Mm? Ja, jag vet väl med, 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 exakt vem är det de krigar med? Ja, Officiellt så är det ju alltså mot landet Ukraina. Ja men landet Ukraina finns ju inte i in deras vid... eller som de menar i alla fall så det vet jag inte. Nej, de... och, och någon nej, krigsförklaring nej. från Ukrainas sida har vi inte sett röken av. Det har vi inte gjort heller nej. Det här med, med krigets lagar och sådär. där, det, liksom, det gäller inte längre då? Det, det har det ja, jag, jag, jag Bortsett från det liksom. Nu får vi okay. väl ändå försöka liksom spela med i det här. Nej! Joho! Det är en viss pedagogisk poäng med det. Alltså, man ja, kan det inte det. bara säga då liksom för 20 år sedan att Ivar Kryger. Det räcker inte. Det är inte det det här handlar om. Det jo, hand... jag tror det. Ja, det handlar om i och för sig. <laughs> <laughs> <Ja>. <laughs> Det handlar om opinion, då får man ingen opinion med sig. Jag vet. Oh, fråga mig. Jag vet att det är så. Ja, men Jag måste uppleva det själv. Jag är skitkass på att lära mig av andras. Ah, ja, <laughs> ja. Ja, oh, nej. Så är det ju. Så är det. Så är det. Mm. Och denna fredag bjuder på mer opinion Ja, förra. Ja, när ska det hända något, Conny? När ska det hända något? När ska det sluta hända något? Det tror jag inte det kommer att göra på många år. Och det hoppas jag verkligen inte heller. Nej, det blir det ändå man dör. Ja, jag tycker det, det känns ju lite grann så här. Man börjar ana när Man kommer ju känna sig som en jävla ja, urlakad pundare. Nej, då vad, undrar man vad han tog spänningen i tillhör om vägen, liksom. <laughs> ja. <laughs> Nej, det är samtidigt inte. Alltså, det, det... Ja, jag tycker att det är fantastiskt i alla fall. Och det är fredag och det är den 22 mars 2024 och det är dags för ett... Fredags Fredags ja. ja... Ja, vad ska man säga först? Vad är, vad är egentligen en... Det är rätt många saker de sitter jävligt tajt ihop också. Ja, ja det gör de. Det gör de. Mm -hmm. Det får man säga. Det är inte görstora cirklar nu. Nej. Nej, nej, det är det inte. Men det går fortfarande runt, runt, runt. Ändå. Ja, det gör det absolut. Alltså. Mm. Det är så man bygger upp opinion. Ja, men så är det faktiskt. Det, det, det är lite fantastiskt. Det sägs att det är fallfrukt i luften. Ja, ja. Det gör det. fallfrukt på våren. När man så. Ja, du ser ju hur det blir när ljuset kommer. Ja. Du ledar tid. <där> <här> ja, Vinci och så och säger vi. liksom. Du, jag tänkte säga så här, ska vi inte tacka lite först? Jo, men det är ju en alldeles ypperlig idé faktiskt. Ja, så vi tackar jag. från djupet av våra svarta hjärtan höll jag på och säga, men det är de inte. De klappar ganska varmt för er, inte minst kära tittare. Klappar mm. de extra varmt vill jag påstå. Och eh, det är ju som sagt, det är fantastiskt och jag Fylls av glädje och tillförsikt varje gång jag öppnar ögonen och ser kommentatorsfälten. Det blir bara bättre. Ja, ja, mycket bättre än Twitter, som kan man säga, eller X. Utan... Ja. <laughs> Men det finns mycket bra folk där med. Absolut. Ja, det är fantastiskt. Och ni ska som alltid ha tack för att ni är det ni är nu alltså. Det är en förändring vi vill se i vår omvärld och för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlroberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som sagt fallfrukt ja. ja. du, det, det sägs ju det enligt Marcus Oskarsson då. Högst pålitlig känna. Ja, men det verkar ju vara lite grann så det här. Det verkar ju som att man börjar kunna se en utkristallisering nu. Mm. Alltså att Marcus Oscarsson hans äh, ja måhända kan vi säga lite lätt tvivelaktiga apparens där. Äh, och ledarskapsutbildning hos äh, Wallenberg och alla andra saker som det blir lite over the top alltså. Men, Och nu verkar det precis som att han får klä skott för en riktigt äh, förståelsemässigt blyga massan helt enkelt. Det är kanske de som inte är så intresserade. Så oväntat att han fick det. Ja, ja precis, det behöver ju vara lite övertydligt sådär då. Han verkar mm. så pålitlig jag har jag hört sägas många. Sådär. Mm. Och, och, och det kanske är väl poängen då att han ska då leda någonstans. Ja hellre han än jag. Den ja det kan man ju säga. Mm. Ni är ju rätt olig, olika annars. Olig, olig. Era uppenbarelser de skiljer sig något åt. Tycker Ja, faktiskt. Men jag föredrar dig, det, det måste jag ju säga. Det är så? alla dagar i veckan också. Det ser ut som Ja. Och Apple riskerar att upplösas. Jag undrar egentligen vad Apple var till för. Från början. Hur kom det till? Mm. Addera, det är en bra fråga. Det kommer ju till under motverkande tider. Så kan man uttrycka Så kan man säga. Så kan man säga. Ja. Ja, det där var ju, ja, det där var ju lite speciellt för jag konstaterar nu här då. då. Mm. Och det är klart att det, det blir väl en rätt så stor grej då av det här antar jag. Och ja, den första april 76 grundades bolaget och då med namnet Apple Computer av Steve Jobs, Steve Wozniak och Ronald Wayne. Ja... Ronald Wayne drog sig ganska snart ur det nystartade företaget och ersattes med tiden av Mike och Företaget sålde 200 enheter av sin första datormodell Apple 1. Och jag var ju sån här riktig jävla Apple-torsk på den tiden. Alltså. Det kan jag mycket väl tänka på. Mm. Jag älskar att ha såna där ja, grejer som en papegoja som flög mm. över skärmen och någon pirat mm. som dök upp bakom och någon... ja, Men sådär, jag tycker det var jätteroligt. Mm. Mm. Ja och, ja, ska vi ta lite sådär på hemmafronten, kanske börjas lite grann så där med svishlistan och så där. Eh, det visar sig att en man i 30-årsåldern frikänns från misstankar om narkotikabrott till det första målet och gäller den så kallade svishlistan i Sundsvall. Det är meddelar det är tingsrätten och man, man, man finner att åtalet ja, bygger då på och, flera antaganden, det vill säga omständigheter som inte är bevisade i målet eller i sak, då, skriver domstolen. Matt Mannen är en av över hundra privatpersoner som finns med på den lista över swishbetalningar till en 28-åring som dömts för grovt narkotikabrott. Han är även en av de totalt fem personer som åtalats, rapporterar SVT Västernorrland. Och frågan är ju det här, varför gör man såna här grejer? Och vad ju Angående publiceringen av den här, det var ju också tveksamt på något vis. För den här kroggrejen som Sundsvallspolisen ägnar sig åt där, det gick ju inte så bra, inte ens hos svenska JO. Inte ens det? Nej, och Henrik Blusy, han lovade ju, nej det lovade han inte alls, det. Han, han sa att de skulle ta till sig av JOs eh, kritik. Han hade visserligen inte läst domen men och han är ju någon slags jävla allmän talesman där för rättsväsendet. Och, och jag vet kanske. inte om det liksom, är det så att de kan göra saker efter eget gottfinnande kanske? Och, ja, de behöver inte följa. Eller, jag vet inte, sitter det djupare alltså? Är det kanske inte svishlistan här som är problemet? De hade ju en sån här, som sagt en sån här portningslista där som de tyckte var ett bra sätt att Hantera olika saker. Jag, jag, jag tycker det verkar märkligt. Alltså jag tror att... Det de kan vill kan... bli med konkurrensen. Ja, <laughs> Nej, det det, det, ja de, har ju, de har ju ett stort lager där. Det har, ju, mm. har, de, har de ju erkänt. De har ju köpt lager, torkhyllor och torkställningar där. För, och truckar för en miljon också. <laughs> det, men jag vet inte riktigt om det kanske är så. Alltså. Det vet ju inte jag. Alltså, det ska jag säga. Men, men å andra sidan så, så sparar de ju taxipengarna på, på konstaplarna som blir påverkade av den starka luft, lukten inne på det där lagret. Då. Mm, mm. För det har de ju också vidgått att det, det har ju hänt att mm. man har fått skicka hem konstaplar från jobbet där på lunch, vid lunchtid. Här. Det är ju som man undrar vad Arbetsmiljöverket säger om de. Ja det, det är precis, alltså facket. Var, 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 varför mm, mm. varför facket, inte poli polisförbundet. Poli ja, polisförbundet alltså? Tacka vet inte på Gun och Gunmos dagar då var det mycket enklare. Då du! Ah, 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 ah. Då fanns det inte tillstymmelse till korruption. Nej! <skratt> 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 jag vet inte om det är någonting att man skulle kunna tro att det här... Jag vet ju att det förekommer ibland oegentligheter inom polisiär För I Haninge där var det ju Bland annat så där, då tappar man bort 3500 utredningar där. Mm. Och, och, och så fick man flytta på polisstation till Flemingsberg. Det, när det visade sig att man började reda klart det där, då fick man flytta Hannes tingsrätt till Södertörns tingsrätt. Också. Man fick omorganisera det här på något vis. Ja, det var konstigt. Det var märkligt. Det... Mm, mm, mm. Udda historia. Och, och själva kärnpunkten till den här det här uppdagandet, han, han omkom i Estonia, lustigt nog. Mm. Hur, huruvida han ens gjorde det eller inte det verkar lite oklart så här mm. dags. Alltså. Ja, faktiskt. Mm. Jaha, och Texas ligger på översyn, har vi, kan vi konstatera där. Oh. Och, och Ja, i dock alltså. Mm. Mm. Hur går det för Texas, delstaten? <laughs> Ja det beror ju på hur perspektiv man menar. Ja men man kan väl tänka sig, ja, migration känns som ett sånt. Ämne. Migration är ju en fråga i Texas. Ja eller hur. Var det inte någonting, gjorde de inte någon översyn, var det inte något klart där med... De fick väl rätt i Högsta domstolen, fick de inte det? Nej det vet jag inte riktigt. De fick stänga den här gränsen helt alltså. Ja, ah, det är avgjort nu då. Ja ah, just det. Ja för de hade ju en begift där. Ja de ah, just det. Ah. Ja men, men, men precis bra, alltså. ja. Ah. Mm. Precis nu märker, då fick de, de ju rätt där. Ta. Då kanske, de, då. De, kanske vid nästa bild vi får i den här sviten då kanske är Ja, så att säga underredet, De heter, satt, inte, ja, då, underredet heter det ju inte på båten. Men, men så att säga, det är som under vattenlinjen i alla fall. Och, och den kanske bottenmålar då? Och Hon kanske bottenmålar, ja precis. Alltså. Det är en jävla bit och slipa och, slip och, och skrapa det där alltså. Ah, ja, ja, det det vill man inte göra för hand. Shit alltså. Liten rostskrapa och en hammare. Knacka rost liksom. Det är ett kul jobb. Ja det är ah. Man behöver ah. inte tänka så mycket. Men man kan också säga så här. Det är tillfälle för att tänka. <laughs> så, så kan man tänka sig ja. Mm. Ja och, och jag vet inte det här. Det blir ju bara bättre med det här hedliga landet och alla dessa moraliska förebilder. Hur skulle någonting mm. någonsin kunna? Ja jag höll på att säga gå fel men det är tydligen det de har gjort. Alltså, så det här kan vi konstatera. Det är förmodligen funnits ganska länge. Ja, eller? är det här stormakt och allt så. Ja, fängelse ja. för läkare. Mm. Ja, tog emot muter på sjukhus. Minns det är, är inte det någon form av enskild nyttomaximering? Det vill jag nog ansöka Jag tror inte mm. han delar med sig så mycket av de muterna. Möjligtvis till familjen, men han är nog enskilt. Ja, du, det var inte till de sjuka i alla fall, det tror jag inte. Nej, det var det inte. Det var inte någon familjemedlem. Äh, äh. Det var sjukt, det vet jag med. I, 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 äh. Jag vet inte hur man ska se på det där riktigt med... Kvacksalveri, för det är ju det vad det blir när man håller på sådär. Mm. Då, då är det kvacksalveri alltså. Ja, jag vet ju att man ska nog inte se mellan vingarna alla Det verkar det jävligt det dumt det. att riskera människors liv och hälsa för den egna plånbokens skull. Faktiskt. Men å andra sidan, man, ja, när, när liksom det är en affärsidé ja. att hjälpa sjuka människor. Ja, redan ja, då är vi där va? Ju där vi är, ja, va? Ja. <laughs> det, det är väl inget att undra på, det vore ju väldigt märkligt om det inte Förekom sånt här då? När det är grundidén i hela kittet? Ja, eller hur? Ja, ja. Det Men ligger det väl nästan i så så att Nej, ja, det kan ja. det inte bli. Nej, det, det, kan den här, inte. Det, här... det är en fråga om när det blir allmänt känt. Ja. Den här figuren, då, den tidigare verksamhetschefen på Akademiska sjukhuset i Uppsala misstänktes för att ha ta tagit emot mutor på nära 5 miljoner kronor från olika företag. Nu döms han då till fyra års fängelse för grovt tagande av muta. Attunda tingsrätt dömer ytterligare sex personer, varav två har drivit verksamhet i hyrläkarbranschen, för grovt givande av muta. En av dem får fängelse och resten villkorlig dom. Inledningsvis åtalades samtliga sju personer för grovt, grova mutbrott kopplat till inköp på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Två av de inblandade företagen har drivit, drivits av två tidigare kollegor till den nu dömde läkaren. Det, det verkar ju vara liksom en rätt utbredd verksamhet också. Mutbrotten ska ha begåtts mellan 15 och 22. Verksamhetschefen har suttit häktad sedan maj 23. Och, och Det innebär väl att man har på något vis hållit ögonen på den här figuren. Annars hade man ju då liksom tagit en långt tidigare. Man kanske ville se hur långt hans gärningar sträckte sig. Ja, kanske det. Är det kanske till det som liksom man har säkrat upp en massa saker kring vid och kring det här då. Skulle det, kunna det, sk det skulle kunna vara geofensat. Ja, det skulle kunna vara lite fönster. Det här. Ja, det skulle det kunna vara. Mm. Jag undrar om inte det där blir nästan som advokater. Va? De är ju liksom mera parasiter på samhällskroppen än vad de är Ja, vad ska man säga? Humanitära, ja, helgon. Ja, det, är inte så med, det är mer parasiter än symbios i alla fall. Är... Ja, men så kan vi säga. Mm. Så kan vi säga. Ja. Och ja, samma sak då den här toppadvokaten Kristina <laughs> Bergner smugglar brev åt häktad exmäklare Det låter ju inte alls bra. Nej det gör det, det faktiskt och, och, inte så, så kan de inte för det är ju Ja och det är en Fredrik Sjösult som har skrivit i den här artikeln. och Låt mig berätta om röta på en ny nivå. Jag vet, det, det, det är en anmärkningsvärt skrivning tycker jag. Mm. Det är en ny känd nivå. <laughs> så möjligtvis man. <laughs> ja, mm. toppadvokaten Kristina Bergner har hjälpt en ex mäklare att smuggla ut flera brev när han var häktad med restriktioner. Breven innehöll Eh, instruktioner om hur miljonbedrägerier skulle döljas. Mycket tala för att ännu en advokatkarriär avslutas i spåren av den röta som nu nått toppen av advokatkåren. Ja, man kan väl säga att det här tycks ju vara mer än ge ett genomgående tema. Blir det några slut tror du? Ja, nej, det, jag vet inte om det... Jag tror, som sagt, jag är rätt mycket inne på det där med ett, ett AI där, tror jag. Mm skulle göra det där gänget lite mindre anspråktagna. Mm. Mm. Och det kanske är bra för det går inte att muta det på något vis. Det, det verkar ju ha fört med sig nu att det har, liksom, ja, det har blivit hur ruttet som helst. Ända ifrån de här lirarna nere på gängnivå så, som Ja, förhållandevis blygsamma belopp och ända upp då till de som mäklar kanske på... Ja vad ska man säga? Ja, på högsta nivån till exempel åt fonder och, och så alltså. Mm. Det är genomgående nu och det är, ja. har aldrig varit tydligare. Och hon är alltså specialiserad på ekonomisk brottslighet och ägnar sig åt sådant där. För det är ju liksom lite konstigt eller inte. Ja, och, och, och har bland annat att Telias för detta eh, vd Fish Eye. ja Det är Lars Nyberg, alltså. mm. han, han som mutade Gunnar Karimova då, och betalade ut flera miljarder. Då. Det är ju den nivån då. Och, och, det, och det gick ju inte att fälla. Oh, nej, den rättegången är ju fantastisk. Det var ingen ja. snack om saken. Pengarna var utbetalda till henne. Hon var dum där borta. Och Telia de hade fått Eh, koncessionerna för verksamheten. Men hon var nämligen inte åtalbar i det här. Nej, hon var inte mutbar. så gick det just, inte med Hon ja, var så. bara presidentens dotter, men hon hade ingen officiell position. Just nu är den här äh, Madonnan då, inte så. Ja. Hon är offentlig försvarare i flera stora rättegångar om ekonomisk brottslighet. Totalt har Kristina Bergner under de senaste två åren fått 6,3 miljoner i ersättning av olika domstolar. I december fick hon ett stort uppdrag hos Stockholms tingsrätt. En detta toppmäklare grep, greps efter misstagar, misstankar om att han lurat till sig drygt 10 miljoner kronor från ett dödsbo i samband med en fastighetsförsäljning i Danderyd. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Nej, man blir lite stumpord faktiskt. Ja. Vad finns det att tillägga? Är det, vad, vad är det? Då får någon förklara vad det är de inte förstår. Ja. Om, det, om jag ska tillägga något. Mm. Det är ganska mycket klartext nu tycker jag. Mm. Advokat... Och, och han har, det här är ju lite sant för det kan man dra vidare lite grann. Bergen här, hon var med under häcklingsförhandlingen i december. Inför den nionde, inför, inför förhandlingen alltså, gjorde exmäklaren ett försök att dölja annan miljonbrottslighet. När han var ensam med advokaten Kristina där, så stoppar han ner fyra brev i hennes så De var adresserade till hans familj och en affärskollega. Jag ska inte säga att det låter som en rå setup, alltså, men okej, okay, vi låtsas att det inte är det då. Ja. Eh, advokaten fotograferar av innehållet och skickar bilderna vidare till frun. Hon skickar i sin tur eh, en del av innehållet vidare till den före detta affärskollegan. Och, och Berner har själv bekräftat att hon gjort detta, men sagt i sitt försvar att hon var pressad och inte förstod vad som stod i breven, som Expressen har fått tag i dessutom. ja, <laughs> ja. Mm. Advokaten förmedlade innehållet i brevet trots att hennes klient hade häktats med restriktioner. Enligt tingsrättens häktningsbeslut skulle han hindras från att sända och ta emot försändelser. Advokaten öppnade breven och fotograferade av innehållet. I de nio sidor långa brev som ex-mäklaren adresserat till sin skriver han Jag har tyvärr gjort fake affärer för att få in handpenningar. Därefter gav han detaljerad information om alla affärer där han lurat till sig handpenningar för hus och lägenheter som han inte ens haft uppdrag att sälja. Och, och ja Det låter ju som en sämre bilhandlare alltså. Mm. Han, han misstog sig grovt när han skickade brevet. Hans affärskollega gick direkt till utredning på och visade upp bilderna som hon fått. Och, och Det gjorde att bluffaffärerna avslöjades. Du tror inte att det här är riggat för att göra samma sak lite grann som vi, vi pratade om tidigare där? Jag vet inte om jag tror på det för jag tror inte på allt jag tänker men jag kan tänka mig att det är <laughs> det. Ja. Ja. Mm. Mm. Men jag vet ju så när Det är, emot, man. Det är en ja. tankekedja som faktiskt håller ihop. Ja faktiskt alltså. Mm. Och... Ja man, man vet ju inte riktigt. Advokatsamfund ja. är, är, är det liksom... Är det en bra liga där? <laughs> I landet med institutionaliserad korruption? Ja givetvis är det Ja det är klart det. att det är det. Alltså. Ja. Ja. Hur skulle det kunna vara roligt Faktiskt. Det, alltså. ja. det låter som ont förtal mer än så. Ja. Jag tror att det här kan bli spännande för många advokater. Ja, det, kan man nog säga. det borde mm. de ha förstått redan när Robert O'Brien var här för några år sedan och såg mm. rätt ut att det här handlar faktiskt om mm. det svenska mm. rättssystemet. Jag är helt säker på att AP-fonderna och ja, Fredrik Reinfeldts nya donna Ja, just det. Mm, finns insultade i sånt här. Inte helt omöjligt, ja. mm, Där finns det ännu en annan advokat inblandad. Jo, ja. ju ja. det. Ja, ja, men eh, nu är det krig. Nu är det färdig krig, ser du. Var, varför blev det krig? Ja, kan man fråga sig då. Ja, som ja, in i helvetet, alltså. Ja. Ryssland bedriver, bedriver inte längre en militär specialoperation utan ligger nu i krig enligt eh, Kremls person Dmitrij Preskov. Eh, vi befinner oss i ett krigstillstånd, säger han i ett intervju med ryska tidskriften Agu Argumenti i Fakty. Och eh, det låter ju för jävla hemskt alltså. Ja. ja. Det håller jag med. Ja. Faktiskt, det måste jag nog säga. Mm. Men ja, om, om, om det nu om är krig här då? Tänker de dra igång en fullskalig invasion tror du? Jag vet inte hur det där med fullskaligheten och hur det är egentligen är. Jag har aldrig fått klart för mig hur det där är egentligen. Ja, det är... Kremlin, Kreml säger så här då, då i alla fall att Ryssland är alltså i, i ett krigstillstånd och det, det ska alla förstå nu. Och ja, det startade med den här speciella militäroperationen men så ja så fort det bara gick, så när det kollektiva väst blev deltagare i det här då så på Ukrainas sida, då har det blivit ett krig. då och Det här kommer ju samtidigt som att Frankrike börjar Exakt. låta väldigt konstigt. Mm. Eller hur? Det är ju konstigt. Och, och, och då kommer man ju osökt att tänka på Främlingslegionen. Är man? Kanske inte alla, men jag gör det. Nej det, det, det är klart att det, det är så men och, och det är ju den enda konstiga så, av den typen av organisation som finns. En statlig men ändå inte statlig legoknäckt verksamhet som därför har sitt huvudsäte då i Algeriet eller har haft i alla fall. Utanför landets gränser. Mm. Men ändå har de då i alla fall haft det ändå en en värvning. Du har har, har många här, uh, uh, har, uh, Ukraina här... Har Ukraina många stora städer med tillgång till havet eller kust? Inte överdrivet många. Andra. Inte kvar, det är väl bara en? Ja, det. Oh, det är vad alltså, som återstår. Oh. Tror du att det kan vara så att regionerna kommer in den vägen? <laughs> ja, det är ju antingen det eller... <laughs> vilken närmsta vägen? Ja, visst, det kan man också tycka. Ja. Ah. Mm. För det är nog ändå så att Macron eh, på något vis har fått klart för sig att de ska ut ur Afrika, Frankrike. Det här med att snor afrikanska staternas produkt i stora delar, det verkar inte gå hem riktigt. Det verkar otidsenligt. Mm. Det, mm, det verkar det oh. ja ah. Och uh, legionen. Den inrättades ju då för två veckor sedan eller om det kanske var lite längre. Mm. Något det är ja. människor som har alltså vart hela sina vuxna liv där. Mm. Och, och egentligen i praktiken bara begått övergrepp mot fattiga urbefolkningar. Ja, alltså det är inte många av de gubbarna man vill ha som granne, det är helt säkert. Mm. Och man vill mm. nog inte ha ett, ja, ett tiotusental av såna gubbar ja, i en enhet hemma i Frankrike? Det vill man nog inte. Om man kan slippa Det verkar opraktiskt för samhället. helt enkelt mm. Ja. Och, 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 och det är ju inte förvånande om de är småpigga på att hitta på egna hur Man kan ju säga så här... Med det mindsetet, om man, mm. man har varit där i decennier så är det ju så att de kommer ju söka upp varandra. Det går inte bara att säga Där, åk hem gubbar, det är slut. De kommer ju leta upp varandra. Givetvis. Och Hur lång tid tar det innan de kommer på idén att de ska göra det enda de kan? Att de bildar liga. Ja, men så. Mm, visst, det så. Och det är inte jag säker på att det är så jävla nyttigt för... Ja. Inte för samhällets utveckling och Nej, Nej. Man... Nej precis alltså. Jag tror att det, det, det ska man nog tänka sig för lite innan man. Ja. Kremls mm. vändning om kriget som sagt. Det är 17 skadade jag skulle du. Minst 17 ja. skadade var det. Ja. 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 Robotattack mot Kiev. Ja. Och länge tydligen också. Ja. Men det är ju på lite dumt av. Ja, ska vi säga Zelenskyj att eh, bjuda upp till dans på det här sättet. Det är nästan, nästan nödvändigt att han så att säga, är införstådd med hur valserna ska gå. Annars hade det inte gått att göra så här. Nej. Mm. Nej. Det hade det inte gjort. Ja... Och ja, nu är de i krig, då, så att säga. då gäller ju en annan typ av lagstiftning också för ryskt vidkommande som har ställt sin egen ja, lagstiftning ja. över den internationella rätten av någon anledning. Mm. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det. Jag, jag kan inte ens se något fel i att göra så. Mm. Och ukrainska elitstyrkor skyller på Zelenskyj och, och, och befälet då eller i ledningen för, för kommande ja förluster och katastrofer. Och nu har man snappat upp då meddelanden på nätet då från ukrainska soldater i privata chattar som indikerar att ukrainska reguljära förband är säga, på randen till avgrunden med soldater tvingade att fatta beslut. Alltså. Och Det här kommer också nu samtidigt. Alltså. Och, och En av soldaterna säger så här alltså, i verkligheten. Shoigu kommer ringa till Syrsky imorgon och säga syrisk, ge dig. Ni kan inte vinna. Syrsky kommer svara eh, då. Ryssar ger inte upp. Är, det är sant, han är ju ryss. Där. Ja. Och, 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 och tio nya eh, for, eller, ja, skapade brigader av alkoholister från pubarna i, runt i, i Ukraina kommer då och stormar mot sin egen död då, i sitter ja, sitter City Tokmok. Ja, jag vet inte. Det är ju Nej. konstigt. Och Ukrainas väpnade styrke står inför de här tuffa besluten att dra sig tillbaka från många territorier för att stärka försvaret, säger man då på grund av en försening i godkännandet av nytt amerikanskt bistånd. Och det är ingen mindre än Pentagon som säger det. Nej, det, är Men det, pentagons... det man skulle kunna tro att det sitter ihop. Ja. <laughs> ja. och Pentagon säger alltså så här, vi vet att Ukraina måste fatta strategiska beslut och ge upp territorium för att anpassa sin försvarslinje. Det är tuffa beslut, som de måste fatta säger Pentagons taleskvinna Sabrina Singh. Sabrina låter som en porrskådis och Singh låter som en bandit i Fantomen, Singh-piraterna ja. Så är det ju, men, men, men med det sagt så är faktiskt Singh inte det mest ovanliga namnet i hela världen. Så också. Så... Mm. Ja, men hon ser ut som en riktig fan fatall också tyckte jag. <laughs> ja absolut. Ja. Jag kan tänka mig henne med en Ipatch. Liksom. Ja. Typ. ja piratiskt nog tyckte jag i alla fall. Mm. <laughs> ja. Ja, det där, jag tycker det verkar gå ihop lite, gör det inte det? Ja, och på tal om att gå ihop så har du ju nästa en längre. Ja, de första franska legosoldaterna som skadades i förrgår i Ch Chark måste väl vara de vi pratar om? Ja, hur många franska legosoldater finns det? Nej, jag vet inte. Jag. Det, men, ja. men annars i så finns det inte så mycket fransmän. Ja. Alltså, Främlingar, då. då. Alltså, det är andra mm. legosoldater. Ja. Alltså. De första soldaterna skadades för i Charkiv och, och började transporteras från Polen. Eh, insatsen av räddningstjänst bekräftades eller bekräftar framgången för attacker mot den tillfälliga platsen för utländska legosoldater. Och, och det är väl som jag har sagt i någon jag haft den här diskussionen med i morse att eh, ja, ryssarna kommer ju givetvis att låtsas som att de inte har upptäckt det här. Till, till den här, man har samlat då tillräckligt mycket sånt här folk då för att det ska vara moget för en bekämpning. Ja, för att det ska mm. vara värt att skörda. Mm. Och, och, och samtidigt så kan man ju livligt föreställa sig, det, men är det verkligen schysst att göra legoknektar eller inte? Alltså problemet, är, och det här har vi ett sådär case då med, med collateral damage. Om vi nu säger att de har hållit på i 30 då De är i 50-årsåldern, de har varit där sedan 20-årsåldern. Ja, de har bara begått övergrepp med afrikanska civilbefolkningen hela tiden. Det var till deras jobb liksom. Och, och de kan nog hitta på rätt tråkiga saker helt enkelt. Mm. Och, och de, deras så att säga, tillvändhet till det vanliga etablerade eh, civila samhället i Europa, den är noll alltså. Mm. Ja. Och, och, men samtidigt Järna, så man kan ju så inte man bara nack, nack, nacka dem sådär. Men de, måste, de kanske har fått något val, men de som har begått all, alldeles för grova övergrepp då. De är ju så att säga, de får ju helt enkelt finnas sig i finna sig att följa de direktiv som ges där. Annars blir det ju så att säga ordervägran. Då har de ett eget rättssystem. Då kan det där hantera sig själv. Då. Mm. Det är den snabba vägen. Ja. Så, så några blir det säkert över, men för de flesta så är det ju inte det. och ja det, det, är liksom, det är lite bistert eller så nu, det här. Det kan man, det kan man säga. Det. ja. Det är det nog. Ja, och, och, och Putin varnade om det här skicka in franska soldater och ingen kommer mm. att överleva. Och, och, men, men det är ju inte liksom själva poängen i det här. utan Poängen i det är att makaronerna har ju bett om hjälp. Så är det nog, bra. Eller ja. så kan man absolut se det så kan vi säga. För Inte tror jag att makaronen vill ha de här 10.000 på Paris Nej. gator. Nej. Nej. Han är nog inte helt övertygad om att de tänker stödja honom. Nej. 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 Och han är helt övertygad om att de har större pistoler än vad han Ja. Så får han vara hur mycket president han vill. Liksom. Ja. Mm. Och om och, och vi tittar bakåt så ser vi ju liksom att man har ju vidtagit mått och steg för att det eventuellt ska bli stökigt på den nordafrikanska kusten. Ungefär där den här arabiska våren rullar upp. Ungefär där, ja. Mm. Du tror inte att Främlingslegionen initierat det? Där på något vis. Nej, nej, nej. Nej, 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 det nej, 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 nej. tror inte jag heller. Alltså. Men, men det var ju tur då att man ja, var kompis med Egypts alltså. Mm. Med Frankrike alltså? Ja absolut. Ja. Då kunde man ju göra av sina de här äh, Mistralbåtarna, alltså de här ryska helikopterhangarfartygen. Ja, helikopter. när ja och alla... helikopterbåtarna. Ja, och sen vi det ju ännu mer tur. Vet du. För då visade det sig att ryssarna, när de ändå hade de där båtarna i Egypten, så ah, ni kan få köpa lite av våra nya helikoptrar som ni kan ha till båtarna. liksom Ja jävla flax alltså, <laughs> helt <målt. laughs> Ja Ja, ibland, ibland, ibland rullar det fan dit eller utan. Ja, även på land ja. och till sjöss. Mm. Ja, ja. och alla håll och kanter. Ja. <laughs> ja, ja, det där är lite udda får man nog säga. Det har på länge det här. Det här håller på länge. Och, och om vi ska krypa hem här till, till vår lugna, ja, sköna boning. Sjökan Svea. Mm. Ja. Ja, och, och Delar vi ut vi, kungliga utmärkelser. Abba och Eva Rydberg och jag som har då liksom farit ut då mot, mot eh, Fredriksdalsteatern i eller vad fan är den heter. Jag, jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Och så, Nej, jag, jag, väl, jag där, vet ju vilken. Där, hon och, Ni, där hon och Nils ja, Poppe spel, för, spel, Ja, ja, ja. ja. Och, och nu har det gått så långt alltså här. Att Abba då, som är då liksom ikonen för det svenska musikundret där, så, som börjar bli ifrågasatt i med det här med Spotify och maskiner och, och, och så, och AI och såna här grejer. Mm. Spellistor. Ja, sånt där ja. Ja, och hej och Ja, medlemmarna i, alltså så här då, man kan väl säga att lockelsen i den djupa statens förtjänstteckning i alla händelser inte är stigande just nu. alltså Det börjar krypa fram Och det var väl lite tråkigt kanske, kommer man säga men samtidigt är det väl nödvändigt. för Vi måste ju liksom, alltså vi måste ifrågasätta våra helgon. No. Alltså man får tycka hur mycket man vill om att den där var tuff och, och bra och, och så vidare. Men det, det är inget, fortfarande ingenting som alltså, friställer vederbörande från att ifrågasättas i varje givet ögonblick. alltså så är, det. så är det också. Så måste det vara. Och så måste det vara ja. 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 Och medlemmarna i ABBA, alltså skådespelaren Eva Rydberg, tilldelas kungliga Vasaorden meddelar med kungahuset. Benny Andersson och Anita Fältskog, Lyngstad då, Royce numera och Ulveus då kan därmed titulera sig kommendörer av första klassen för mycket framstående insatser inom svensk och internationellt musikliv. Eva Rydberg blir kommendör för sina insatser inom scenkonsten. För första gången på närmare 50 år som delas ut till svenska medborgare. Bland övriga mottagare finns generallöjtnant Dennis Gyllensporre som förlänas kungliga svärdsorden för utomordentligt ledarskap under krigsliknande förhållanden i Mali. Och... Ja, vad, vad ska man... Se? Vems krig är det där egentligen och vilka syften ligger bakom det? tror jag. Företagaren Antonia Axelsson -Jonsson till deras tilldelas Vasaorden förutom ordentliga insatser inom näringsliv och andra samhällssektorer. Det kan man väl säga att Axfood är väl en sån här prisdrivande verksamhet så vitt jag förstår. Så. Så, så, så kan man säga. <laughs> ja, hon kan en del ja. om i och, och, ja, <laughs> upprätthålla kulisserna av inflation. Det kan hon säkert. Alltså. Mm. Samt professor Anne Luyer och eh, jag vet inte Wallström som får Nordstjärneorden förutom ordentliga forskningsinsatser. Och tittar man på henne, hon verkar ju otroligt kvalificerad. Men jag, jag är inte riktigt mm. säker på vad den här forskningen har använts till och därför vill jag inte uttala mig riktigt om det. Alltså. Vad forskar hon då? Ja, det är och, och laser på korta, korta pulser av laser, alltså laserpulser. Och, och där du! Ja, Ja, hon är oerhört avancerad alltså. I mm. alla fall om man ska, om man ska tolka CVet sådär och, och, och mm. utmärkelser och så. Men det känns ju samtidigt svårt att tro att man, man får den där typ, mängden och typen av utmärkelser bara sådär liksom. Bara för att man har gjort Absolut. lite forskning, det tror jag inte ett ögonblick på. Jag menar, Lise Meitner fick inte ens Nobelpris. Så är det, hon gjorde ju en hel del Hela, en forskning. Va? Ja, ja, ja. <laughs> ja, men så alltså. Det är lite andra tider nu också. Ja, så, så, också. Så, kan, jag vet, så det vet man inte. Det kan ju vara en sån där som har smugit sig in där alltså. mm. men, men... Men, men det är ett forskningsområde som helt klart Ja ja, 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 ja. Det kan användas de är fan Men, överallt. Ja, visst. Alltså. Det kan användas till vapen och så också. Alltså, så det är inte mm -hmm. mer med det, liksom. och, och vem det är som finansierar den där forskningen vill, kan man nästan räkna ut ändå. Det finns Ja en finansiär det hela. Ja. <laughs> så, så var det och och då, då kan man ju faktiskt säga, dra den här funderingen, alltså... Eh, Ja, det kommer några sådana här intressanta. Jarka Sintel har en bra där på min kommentar. Jag skriver så här också. Traditionsvårdens strategiska planering är faktiskt viktig som samhällsbärande instrument. Alltså, det är ganska bra för den här massan som inte orkar titta på nyheter längre. Mm. Att ändå ha då liksom förebild, ledning det skapar en trygghet liksom. Allting kan inte ja. försvinna på en gång. För Nej, att... eh, på sikt så måste mm. ju det bort, eller ska det gå bort av sig själv. Men Så länge det behövs så behövs det. Va? Ja. Och Vi kommer ju tillbaka Precis. till vår favorit, favoritämne idag som kommer upp i två upplag i Svenska Dagbladet idag. Det här då ska du och jag dra vår lands för Ja religiösa ja, såg ja, ja. Det är nästan som han Ja, fan också. Det blev ju så. Ja. Ja. så. Jag, jag, jag går och pinkar när någon kommer. Ja, ja, ja. visst alltså. ja. Jag läcker förpiken. Ja. Ja. Ja, det är viktigt det här alltså, att de här alltså, sköts med omdöme och samvete. De här grejerna. Det, det är liksom mm. inte... Ja. Är det seriöst, det här då med Abba? verkligen så, ska du föreställa dig det? Är, är liksom inte de med, med ABBA-museum oh, alltså. och hej är Och Björn Ulvaeus i Västervik och, och vad han håller på med? Är, är det seriöst det här? Är, det är en, en... retroaktiv Ja, precis. <laughs> och Jerka Sinten ja, tycker i alla fall att... Ja, Perestroika i Polen började med ABBA och Coca-Cola. Ja, det kan man ju... Konstatera att Det är ju ja, ja. ja, och eh, som sagt, hur ska man annars hålla ner en befolkning utan att den reagerar och ifrågasätter? Och så är det ju naturligtvis. Mm. Ja. Faktiskt, det, det, det är många som eh, tycker till om det här och tänker till om det här. Eh, och, och det är liksom, ja... Och så kommer det lite Göteborgshumor här och var. Också. Det är ju bedrövligt. alltså. Fan. Ja. Och, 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 och som sagt, eh, nu var det väl inget, ingen svärdsorden de fick? Var eller? Nej. Jo, det var det. Jo, ja, de fick fick de med kedja, eller? Vad heter det? Äh, och, hon fick Vasaorden och de fick... Eh... Ah, Kungliga vasord. Ja, ah. Ah, det är Kung Kungliga Vasaorden. heter vet Ja. ja de ja, men här står också mm. bland övriga mottagare genom ja, ja men han är han är militär svartsolden han följer Ja, han förlänas, ja, ja, han förlänas mm. kungliga svartsolden då ja. Ja. ja och det är för att han är militär då ja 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 han ja. ja. måste han gjort Jag han måste, måste ju ha gjort mycket våldsamheter och, och, och... Soldat i krig, då. soldat i informationskriget kan man nog lugnt kvalificera som en militär insats just nu i alla fall. Det är helt säkert. Ja, just. Så, så kan mm. man säga. Mm. Och ja, vi är ju i krig. Ja, vem är det man i krig med i Ryssland? Det kan vara den djupa staten kanske? Ja, det kan det. Ja, eller det kan man säga att det är. det. Ja, det kan man också säga. Vilka skulle annars vara? Ja. Precis, landet alltså. Ukraina, eller var i och landet Ukraina, finns den? Ja. Igen. Ja. ja. Ska säga om det. Men det är i alla fall viktigt det här nu att människor börjar tänka i de här banorna. Och det är ju själva poängen med det här naturligtvis. Ja. Och eh, ja. Det här med eh, vad ska jag säga, advokater och bankmän tvättar gängpengar. Det, det är ju lite konstigt. Och omfattningen av infiltratörer som tvättar brottsvinster mot betalning är stora och underskattat skriver Finanspolisen i en ny rapport. Det handlar bland annat om banktjänstemän, advokater och mäklare som hjälper gängkriminella att omvandla kontanter som kan kopplas till brott till vita pengar eller tillgångar som fastigheter. Det här är nyckelspelare som behöver slås ut, säger Lena Palmqvist på Finanspolisen till TT. Och, och det kan man väl kanske säga ligger i linje med vad du sa. Kommer det bli färre? Ja, onekligen så kommer det ju bli det. Det är ju bara så. Ja. Och ja. Finansiella företag behöver vara bättre förberedda för kris, skriver man då i finanstidningen. Ja, och det vet inte jag riktigt. Hur det går till när man är bättre förberedd för ett havererande Nej, men system. Så. Jag tänkte liksom. precis fråga, hur då? Ja. Hur förbereder man sig för skuldmättnad? Ja Det där är ju väldigt konstigt. Det är fan lite udda liksom. Ja. Är... Man håller i käften, låtsas som det regnar och hoppas att alla andra får ta Ja Eller? Nej jag, ja, jag vet inte. Alltså. Mm -hmm. och, och sen kom det upp i en chatt om de diplomatiska förbindelserna Mexiko-Sverige och Sverige som har präglats av en uppsättning i gemensamma intressen. Vi har varit inne på den 35 gånger eller 40-50 gånger kanske. Eller sådär, du och jag på mysen angående Me Mexiko. Mexiko. Mexiko, ja. Mexiko har vi ju nämnt några gånger. Mexiko, ja. ja, ja precis. <laughs> Ja, och, och en gemensamma mm. intresse som återspeglar sitt aktivt deltagande som syftar till att minska internationella spänningar och att på ett effektivt och lägligt sätt möta hot om... mot fred. <laughs> hot om fred skulle man kunna nästan säga också. Ja. Ja. Och, och, och sen, för Det har ju alltid varit lugnt och städat i, i Mexiko. Alltså. Mm, hela tid, sen ja. sen vias dagar. Liksom. Ja. Mm, ja. Och, och det, det, Då ska man ha klart för sig alltså Ja, sen starten då, det här skett genom samarbete då, och, och sedan starten den 29 juli 1885 alltså har det diplomatiska förhållanden mellan de båda länderna utvecklats till ett klimat av hjärtlighet och ömsesidig förståelse. Jag vet inte, narkotikahandel och såna här grejer, är det någonting som pågår i Mexiko överhuvudtaget? Ja. Detaljer, detaljer. Ja, men så kanske. Ja. <laughs> ja, vilket leder till en hög grad av enighet om utrikespolitiska frågor som är prioriterade för Mexiko. Av någon anledning så är, är, är Sverige också inblandat i det där. Då, på något konstigt. Som ett exempel har Mexiko och Sverige arbetat på, med multilaterala initiativ eh, bland vilka nedrustning sticker ut. Ja, det kan man tänka sig. Det, det Vapenhandlar-Sverige med på det, verkligen. Ja Grupp på åtta länder som främjar en värld fri från kärnvapen. Ja, kampen mot narkotikahandel, tillsammans med Portugal anordnade möte i Stockholm för att stödja FNs generalförsamling särskilda session om frågan som främjades av Mexiko. Reformer av FN, Group of 16, främja utvecklingen av Centralamerika, kampen mot terrorism, respekt för mänskliga rättigheter och omsorg om miljön. Ett tydligt exempel på givande främjande av gemensam, gemensamma initiativ tilldelningen 1982 av Nobels fredspris till Alva Myrdal och mexikanen Alfonso García-Robels. Ja, alltså... Man kan, you can't make this shit up, alltså. Nej, ja, Det är bara helt otroligt. någon har ju hittat på det. Det finns ämnen av gemensamt intresse där de båda länderna har utforskat, utforskat olika former av samarbete som kvinnofrågor, och jämställdhet och demokrati. Bland annat utbildningsprogram inom vissa områden sponsrade av Swedish International Cooperation Agency, Sida är öppna yeah. för deltagande av mexikanska representanter. Kan Sida något om korruption? Ja. Kan Sida något annat än korruption? Det tror jag inte. Ekonomiskt har förhållandet i Sverige är en lång historia. Företag som Ericsson, med, med erkänd internationell prestige inom telekommunikationsområdet har haft närvaro i, i Mexiko sedan 1904. Volvo, Electrolux, Tetra Skania Scania och SCA är eh, bland många andra. De ja, har betydande investeringar i det här landet. Och, och jag vet inte liksom riktigt... Eh, är det otydligt på något vis vad det här är? Ovanpå och, och, och det då så har de en ö, har haft en överste, han heter Ivar Thor Grey, då, i mexikanska armén ja, 1914. Och, och, en av tretton fanor han slog sönder. Ja. Ja, helt otroligt. Men han, alltså. När han inte ja. berättar historier för oss längre. Och så, så, så finns det en bild då på Anställda som försvarar en telefonstation i Mexiko under tidårskriget 1913. Bild ur Erikssons historiska arkiv hos Centrum för näringslivshistoria. Och 13, då reste Tord Great till Mexiko för att delta i revolutionen på Pancho Villas sida. Bara sådär alltså. Ja, Sedermera bytte han 1914 sida och stred nu för Venestanio-Caranza där han blev stabschef under general Alvaro Obregon. Han blev då överste i den mexikanska armén. I, I Mexiko var han känd som El Sue och det, El kanske heter. El kanske Sueco. El sueco. El Sueco. Och det finns ett samhälle i El Sueco i norra Mexiko som sannolikt är uppkallat efter honom som erkände för hans insats i revolutionen. Ja, och, se ja. och, och sett till vilka som drog nytta av det här så kan man ju åtminstone se på företagsnärvaron att eh, de gick inte lottlösa. Nej, de gick inte lottlösa, mm. Och så, så, så är det ju hela har. tiden, alltså. Det går ju liksom man kan konstatera igen. att de, de är kvar än, ja. 20 år senare. Madame Olofsson säger när skammen går på torra land. Ja, det kan man säga. Ja Visst. Det kan man ju säga. Ja. Mm. Är det inte lite undligt att konflikter dyker upp när Eriksson är närvarande, tycker madame Palm. Ja, det kan man ju fråga sig. Nej, ja. det är ingen madame Birre. Det är, ja. det är en snubbe. Är det är det, det? Jaha, ah, ja, ja. ja. okej. Okay. Ja. ja, då så. Herr Palm då? Herr Palm är det ja. Ja. Ja, ja och eh, oh. vad ska man säga? Det, det, är ju, det är ju vad det är nu här. Och Mexiko Aha. tror jag har någonting med Texas att göra. Och det här har någonting med invandringen i USA. Och det har någonting med migrerande miliser att göra. Och så vidare och så vidare. Det verkar och sitta. Jag begripa hur du kan tro det alltså. Det är helt ok. Ja. Nej det är klart att. Alltså... Det är ju så. Ja du har så Undrig. märkliga ja. mm. Men så kommer vi då fram till det. det ja fasen om, fasan bortom alla faser. Ett hot som är inte kan. Alltså. Det alltså. Ja. Mm. Ett, trygghetsdirektören i Malmö alltså. Vi kommer <laughs> aldrig att chansa med Malmöbornas säkerhet. Det gäller Mello alltså. Höjd hotnivå då kan Mello stad ställa, Mello stad, Malmö stad ställa in med revisionsfirandet Ja, då jävlar alltså. Ja. Ja, då har det gått långt, vet du. Det har det gjort. Men det har gått riktigt, riktigt jävla långt när städerna har trygghetsdirektörer. Ja, men eller hur. Det säger någonting om samhället ja. när det finns trygghetsdirektörer. Mm. Ja. ja. Och, och sen alltså, kör man upp då så här så, så slipper du bli bortsorterad där du söker jobb efter 40. Och det här är ju lite konstigt. Då, för Kan det vara så att yngre människor möjligen alltså, bara möjligen alltså, har mindre erfarenhet, eftersom de har levt en kortare tid? Möjligen. Möjligen kan det vara så, ja. och, och att visdom faktiskt är hela och Det tar tid, alltså, med den här visdomen? Det tar tid att uppleva saker, och sen ska man förstå det och sen ska man dra slutsatser mm. därifrån, och så ska man mm. göra om, men bättre. Mm. Men, och, och det är inte så att man liksom kan gå från start till mål i ett kliv. Alltså. Man blir fullkomlig med ett steg. alltså Så är Det inte. Det har nog aldrig hänt. Det kommer nog aldrig att hända. Nej, det gör ju inte det, alltså. och, och man kan väl säga lite grann så här att såna här artiklar det, det, det är väl liksom riktar sig någonstans i, i något segment som inte riktigt har... Eh, fått upp farten på den själsliga utvecklingen, om vi säger som så. Alltså. Mm. Ja. Mm. Och, och... Det här är liksom Diskrimineringsombudsmannen och an, har antalet anmälningar som rör åldersdiskriminering inom arbetslivet blivit fler. Och, och... Ja, jag vet inte riktigt. Är det svårt att förstå det där att någon gör det här med flit för att vi, och vill sänka åldern för rösträtten och såna här grejer? Alltså, ju dummare befolkning desto bättre. Ja. ja Visst. Så är det ju. Och till slut kan man ju ställa då ja 25-åringarna mot 26-åringarna. Ja, till slut så har vi såna här filurer som Fridolin vi hade ett år. Ja, just det. Ja. Ja, ja. Vilken, ja, vilken jävla skärm. Han har råka. Ja, Nej, Och det är inte det att du har något emot ungdomar och, här är, och, och deras energi är fantastisk. Men det är ju precis som du säger. Ja Ja. Det, det handlar mycket om erfarenhet och visdom i hela lidandet och, ja. och så vidare. och så vidare. Och så vidare. Den, alltså den dagen livserfarenheten saknar betydelse då spelar den inte längre någon roll? Eller? Nej. Nej. Jag tror det, det är... säger, jag tror det svarar på hela den här frågeställningen helt enkelt. Ja, jag är nöjd efter det. Ja. Jag sitter nöjd. Ja. Inget att tillägga. Men du kommer i alla fall då. Jan Mellqvist, PR-konsult som engagerar sig i frågan om ålderismen. och i dig. Ålderismen, liksom. Att man blir äldre, alltså. Det är en nyhet, alltså. Nej, ålderismen slår till. Fan, jag blir gammal Ja. Han påpekar också att diskriminering inte uppstår av sig självt utan bygger på att det finns fördomar mot en grupp. Och det kan man väl säga så här, jag, jag har jävligt svårt överhuvudtaget för det här att eh, liksom, se upp till personer sådär. Eh, ja, det här med att se upp till yngre personer det är ju liksom Jag har ännu svårare för om jag säger som så. Alltså, det verkar ju, alltså, de kan vara bättre på saker och de kan vara liksom sådär. Alltså, men det, det man egentligen någonstans, eller jag i alla fall, ser upp till det är ju liksom Folk som har gjort en resa eller se upp till, eller det jag tycker om att, att se, det är alltså människor som gör en resa, som har gjort en utveckling. Som, utveckling, som, ja, jag, kan jag, som jag kan följa liksom. Mm. Det kan jag och, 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 och gärna då kanske skulle jag helst vilja ha en förebild då sådär. I, i, som hjälpte mig att göra min egen resa lättare i så fall. Nu kan jag säga jo, så här, att jag, jag, jag har inte hittat så många. som är där. I yngre ålder hittar jag fler alltså och det blir färre och färre i takt med att jag blir äldre. Och då, de som jag kan alltså, så att säga, tycka faktiskt är någonting att ha, det, de är ju i ropet nu då. då lite grann. Lavrov är ju en sån till exempel. Då. Donald Trump är väl en sån också. Och Vladimir Putin okay. definitivt. Så Jag receptajp du Erdogan blåste mig så ända in i helvete. Ja. Alltså, det jäveln. Jävla turkjävel. Jag bara sultanen av kebab. Liksom. <laughs> Men jag tyckte det var så jävla bra att ökna, liksom Han var ju suveränt enkel att tycka in ja, eller hur Tlockrent, ja, det är alltså. som liksom ja. Victoria Noland, ja, ja. jag tycker det är att jag får överge honom. Grey Lindsey med början var ingen leka, eller Ja, men jag kom in så pass sent så du talar om ganska snabbt för mig att det där kanske det är riktigt vad det så... är. Äh. Men jag, ja, visst. Ja, det har varit tidigare på någon håll. Alltså. Ja, ålderism <laughs> mm. ja, i alla fall, det är konstigt för det här. Ålderism, mm. Utöver att åldersdiskriminering kan vara en dålig affär rent ekonomiskt och kompetensmässigt för företag innebär det också stort lidande för den som söker arbete. Det är fruktansvärt tärande att söka jobb på jobb. Det är en otrolig påfrestning för självkänslan. Ja, den dagen som självkänslan i, eller sitter i yrkesrollen, då kan vi säga så här. Mm. Då, är inte det tärande, då, det, då är inte tärandet i den saken det stora problemet. Det är precis som Conny säger, alltså, då har man Större problem helt enkelt. Ja, så, ja. Så, så. Mm. Och, och, och jag menar ärligt talat det är oftast inte det att de inte har något jobb så det som utan det är ju det att de inte kan försörja sig. Ja precis. Mm. Alltså, det, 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 det kan och gör. det måste man i den här jävla Det, det så. är så. Ja, byggt så. Mm. ja men, men det är lite mer komplicerat än så och, och, och man kan väl säga mm. så här de som man inte har så att säga kommit till någon form av Ja, skälslig bildningsnivå värd namnet. Så kan vi säga. Mm. Ja, de har ju andra problem också. Det spelar egentligen ingen roll hur sysselsatta och försörjda de är. Liksom. Nej, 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 nej visst. så är det, Tanken så är det. det, är det ju. Då. Tanken kräver inte så mycket materiella resurser egentligen också. Faktiskt sant. Mm. Man kräver egentligen bara en kropp att kunna vinna i. Ja. Mm. Och Verifikaten fullkomligt haglar in då om underlivsporslinsfamiljens olika moraliska Ja, och vi, det, det, Jag har delat en film då. Där man visar kontoutdrag, överföringar och så vidare mellan olika bolag, belopp, tid och, och så vidare. Så nu är det liksom inte så mycket att göra. Ja det är, inte, det är ju inte bara det att det visas, det är ju frågan om var någonstans det visas också. Ja det visas på TV dessutom. Så det är bra. Ja och de sitter om det är senaten det är eller sena, kongressen, ja, senat, ja, och visar det ja, på ja. TV också. Så. Ja, ja. Ja, då och, och New York Times skademinimerar så gott de kan då och Elon Musk han twittrar glatt då att eh, New York Times is pure propaganda. Och det kan man väl säga det har ju de varit förut också. Oj, oj. Alltså på 30-talet kan man säga att de hade en kampanj då tillsammans med Bnie Britt och en sån här mm. judisk eh, samman... Ja, för förening, eller vad jag ska kalla det. Mm. Mm, Organisationen. För... Den handlade alltså om no, no, no attack on Hitler. Alltså, för Vi måste liksom få gå igång det här projektet Hitlerprojektet i Tyskland på 30-talet. Alltså. Mm. Ja. Och, och, ja. En del, på Hälsingland, ja De religiösa ja, judarna kämpar för livet och, och New York Times gjorde som de. gjorde ja. Ja. Och här ser man väl nu då det Musk gör det jävligt snyggt här. Mm. Vi ser ju medias framtida öde. Alltså det, det är en fyra år gammal skärmdump. Ja. Ihop med gårdagens. Mm. Mm. Ja, och är det är direkt motsägande. Först är det då allt det här om Biden och ekonomiska oegentligheter. Det är bara konspiration. Mm. Fyra år senare, samma tidning. Ja, nu är det en grand jury, mm. ja. Hej media, vad kul för det. Internet glömmer det inte. Nej, men det verkar ju ja. jättekonstigt alltså. Ja. Mm. Faktiskt. Mm. Men det är klart, de, även de har ju rätt och så så om det framkommer nya. Ja. ja. Faktiskt. Och... Det var ett eh, Ja, det tycker jag faktiskt. Vad är det för avtal som... USA enligt uppgift erbjuder Assange. Enligt Wall Street Journal mm. överväger den amerikanska regeringen att... Eh, ja, ett avböna avtal alltså. Att han gör till Wikileaks-grundaren Julian Assange. Insiders avslöjar att justitiedepartementet kan avfärda de 17 anklagelserna enligt spionagelagen om Assange gick med på att erkänna sig skyldig till mindre brott, till exempel som felaktig hantering av sekretessbelagd information, vilket bara är en förseelse. 17, och... Ja, precis. Jag kan konstatera också, för vi missar innan det här med Biden, Hunter Biden. Han kan ju få 17 års fängelse. Ja. Assange skulle potentiellt kunna acceptera det här avtalet från sin nuvarande plats i Londons, i hennes majestäts fängelse Belmarche, där han suttit fängslad sedan april 2019. Och vilka är de speciella figurerna som ligger bakom allt det här? Han kommer kanske från den kalla nord. Ja, kanske det. Och den här konstiga åklagaren Marianne Ny. Alltså, hela, ja, jag nej. skulle... skulle jag var sån alltså. Så, så skulle jag säga så. jag fattar att han fick problem med hjärtat, alltså. Claes Borgström där. <laughs> att han tyckte att det här var helt värdelöst alltså. Ja. ja. Alltså. alltså, jag är inte främmande för att det till och med är dragit så långt så jag ska behöva omvärdera Anna Ardin. Alltså. Det är något otroligt klumpigt det här med kondomer och våldtäkt alltså. Ja, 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 visst. Det där är så ovet topp topp. liksom. Det har det alltid va. Ja. Och det fick honom inlåst här och sen hela världen uppåsar och, och så vidare och så vidare. Jag undrar vad det är som ska fram alltså. Han kanske ska förhöras i kongress och senat inför alla tv-kameror. Ungefär som det här med Hunter Biden. Mm. mm. Så det blir lite genomslag på det menar jag. Mm. Kanske. Ja, kanske. Mm. Ja, han har suttit där sedan 19 i alla fall och förhandlingarna skulle få ett slut eh, på den rättsliga striden som visselblåsarna var engagerade i om sin utlämning till USA. Dessutom skulle all tid som tillbringas i fängelse i London anses vara avtjänad, eh, vilket potentiellt kan resultera i att Assange släpps kort efter att affären slutförts. Som svar sa en av Assans försvarsadvokater Barry Pollack i ett uttalande. Det är olämpligt för eh, Assange, ja, advokater att kommentera medan fallet är inför den brittiska högsta domstolen. Förutom att säga att vi inte har fått någon indikation på att Ja, Justitiedepartementet avser lösa fallet och USA fortsätter med lika stor beslutsamhet som någonsin och begära hans utlämning på alla 18 anklagelserna. 18 du... anklagelser plötsligt? Jo men det blir ju bara en kvar då. Alltså. Det är 17 kvar om man... Alltså, ah, ja, han erkänner en så Att han har haft de här hemliga uppgifterna som han inte får ha. Då. 17 Ja Eh, Storbritanniens högsta domstol förväntas inom kort besluta om Assange ska ge ytterligare rätt att överklaga sin utlämning. Och, och det kan man väl ja, ha synpunkter på det här. Vad det här kan bli för någonting. Alltså. Men en sak är i alla fall helt säker. att Det här är ett skådespel och det har alltid varit ett skådespel. Mm. Man får tänka Men till bara... med att om Hannity har varit där, Tacky Carlsson har varit där. Mm. Och, och de fyller ju sina... Det är de domer. vi vet. Ja, precis. Ja. Mm. Och Assange åkte till Sverige. Han ja. förstod inte vad Sverige var i den här soppan. Nej. Han som alltså satt på Wikileaks. Han kände inte till Eriksson. Nej, han har ingen aning. Och när han väl kommer hit så har vi allt det här med kondomen. Och ja. Ja, problemet, med Assange, ja, problemet med Assange är ju även då för ja, demokrater National Committee, alltså DNC där och, och Donna Brasil och Hillary Clinton och Jacques Schumer. Och, ja, alla ja, de här grejerna. Mm. Och så har vi då det här lilla mordet med MS-13 där. Seth Rich. Det, fyrt, ja. Ja. Mm. det verkar ju kunna gå. Och, och så ska vi inte glömma Obama alltså. Nej, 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 nej. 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 Och skulle vi råka göra det så lär vi nog bli påminda i det som kommer. Ja. Och EU verkar skramla betänkligt alltså. Det är många länder, det är Slovakien, Nederländerna, Italien, Frankrike, Ungern och Tyskland alltså som, som skränar på här nu. Mm. Och, ja. det finns den djupa staten i Frankrike? Det verkar ju så i alla fall. De har ju åtminstone en egen lego. De är ja. i Afrika och de håller på med kolonial... De tar alla skatterna från afrikanerna. Ja. Ungern har väl ingenting? De, de har ju såna här pilbåg Eller pilkorsare. Har de var de ju nazister och nazisterna kom ju någon annanstans ifrån. Ja, som var är deras egna, kanske. jag vet inte. Ja. Tyskland hade i alla fall nazister, det vet jag bestämt. Tyskland ja. hade? Ha, ha. Ja, De har haft nazister, ja. Italien de har haft... Samarbete med nazister, i har Ja, de har haft, en... nazister, <laughs> ja, de, de har haft ja, den här det, ja. killen som blev tillsatt, Wolpe de Moserata där. Mm. Mm. Han som ja, redan, ja, ja. redan var på plats, säger Eriksson, när de etablerar sig där. I, man, utan, det var väl så att de var på plats när han etablerades där. Mm. Så var det faktiskt. Så var det faktiskt ja. det Nederländerna. Ja, Nederländerna det är, de har den där Kopmann Bank. Hollandse Kopmann Bank. Köpmannabanken Och Royal Dutch Shell också. Har de haft. När banken var stora ägare där. Mm. Och sen fanns, it -trades, fanns det en schweizisk bank för aina. Alltså den, den måste Annika Falkengren känna till. Jag har, inte tagit upp det än, men jag har tagit upp det för länge, länge, länge sedan på bloggen. Jag skrev mycket om det där då. Och, och, okay. Ja, Det där är jättekonstigt alltså. Det verkar som det sitter ihop på något vis. Mystiskt. Ja. Det finns någonting sådär som inte syns alldeles tydligt som binder ihop allt. Ja, det är det. Mm. Ja, och föga förvånande då så fick alltså DN, är det här vi pratar om, inte DI som jag har skrivit, på sin Jävlar, låt att hålla, ja, hålla grytan kokande. Det var tidigt februari som en arresteringsorder utfärdades mot den ryska författaren Boris Akunin med titlar som Vinterdrottningen, Tur Turkis Gambit och Leviathan. Det är han... Han är, och är han en av landets populäraste och översatt till en mängd språk, däribland svenska. Och, och det är ju konstigt för Det är, ja. mm. det är ungefär som Iliaden och <laughs> <Ja. hört> Helt utan tanke alltså. Mm. Ja. Han motsatte sig Ukraina-kriget och kritiserade Vladimir Putin och därför anklagades han först för terrorism och extremism och klassades sen som utländsk agent. I Sverige skulle han till sist alltså gripas av polisen om han inte befunnit sig i exil i Storbritannien. alltså. Jaha. Mm. Boris Aktionen är bara en i en mycket lång rad författare, konstnärer och intellektuella som angrips av Putinregimen. Många som Masha är en fantastiskt sympatisk människa. Ingen kan väl missta sig på vad det är för figur? Det tror jag inte. Nej. det namnet är namnet. Hon, hon, är liksom hon är ju som en karikatyr. Hon ser ut som björnbusarna i Kalle Anka. Liksom. Ja. Okay. Ja, ja, ja. Helt makalöst. Alltså. Jag är helt obekant ja. med namnet. Eh, Valerij Panjuskin har liksom drivits har liksom han drivits i exil, en del har dödats, andra slängts i fängelse efter fabricerade anklagelser. Ja, det, det här med kontraspionage är en sak och det där med subversiv verksamhet in i andra länder. Det är nog något som Sverige har pysslat med verkar som, ganska stor omfattning också. Eller i ganska stor omfattning, ja. det skulle jag säga. Ja. Man kan säga att det har varit en ganska grundläggande verksamhet för Sverige i de senaste Ja. Men, men, men Vladimir Putins förföljelsekampanj mot den ryska litteraturen, musiken och konsten innebär ingen ny riktning. Tvärtom följer han bara en rysk tradition med månghundraåriga traditioner. Alltså. Och Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Det är det som... Vi kan säga Wille Moberg, vi kan säga ja. Rättsrötes ja. vi kan säga massa saker. Vi kan ja. säga sopa ja. lite framför ja. egen dörr. Ja, man kan säga massa, massa saker. Ja. ja det är det. Och som sagt, Alexander Navalny har ju mördats och diktatorn Putin fuskar till sig ytterligare en valseger. Gud vad hemskt alltså. Ja, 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 ja det är Ja, skriva de där ja. sakerna i det här läget. Det måste svida lite grann tror Ja, oh, det borde göra det i alla fall. Ja, det tycker jag ju. Men, oh. men ja, vi vet ju inte. Vi står med riktigt. hela ett lidande. Ja, då kör vi då idag. Kan det vara så att religionen får sin roll där den behövs för allas bästa? nu? Är Det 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 som är på G, kanske? Det hade varit trevligt och ett bra sätt att rikta det på. För att tro att religionen bara försvinner här. De finns här och de måste användas och behöver riktas och styras som de alltid har gjort. Ja. Men nu åt ett annat håll. Ja, precis Precis som du säger, den har ja. behövs för allas bästa. För så har det inte varit förut. nej. Precis. nej. Israeler och palestinier behöver i alla fall omvärldens hjälp för att komma över hatet. Det säger Ruth Baidash och Daniel Brodsky från israeliska Rabis for, for Human Rights. De behöver en stor kram eftersom båda sidor är djupt sårade av situationen, eller kan man säga. Ja. Om det väckte förvåning att Sverige stigit från plats 7 till plats 4 på listan över världens lyckligaste länder samtidigt som skjutningar och sprängningar ökat var landet på plats 5 desto mer överraskande. Där låg Israel, trots att det drabbades av terrorråd i oktober och sedan dess befunnit sig i krig mot Hamas i söder och Hezbollah i norr. Israeliska Ruth på besök i Sverige blev dock inte lika förvånad. Nej, Det här är något vi funderar på. hela tiden. För Lycka handlar inte bara om ett bekvämt liv eller lyx, utan om meningen med livet, och det judiska folket är en del av en lång historia. Det tror jag ger livet i Israel en djup mening, trots alla problem. Jag skulle säga att... ja. Den här långa historien är ju bara problem och det, det är så att säga de problemen som förenar. Och, och man glömmer lite grann att titta på anledningen till de här problemen. Mm. Eh, ja de blir liksom, de, Det kan, tror Bajdas, till och med vara så att känslan av meningsfullhet och samhörighet blir ännu starkare när Israel befinner sig i krig. Det, alltså, finns det det så här någonstans man kan peka finger på. Där har vi fiender, rikta uppmärksamheten dit. Va? Och så håller vi ihop där och så kämpar vi mot den där. Ja, att människor älskar sina vanföreställningar, mm. det är inget nytt. Ja. Att de inte är så pigga på att ifrågasätta dem, det är inte heller så nytt. Nej, ja. precis alltså. Så är det. Ja, och då kan man säga att det, liksom det primära i ja, gruppdynamikens utvecklingsfaser, då, det är ju något sån där till höra alltså, ska vi vara med? Varför ska vi vara med i det här? Jo, för vi ska vara mot det där. alltså. Det kan vi enas kring. Men det går inte så lätt liksom att... Ja, så att säga, när man kommer då vidare då, när man... Ja, jag tillhör det här och då ska jag... Då gör vi det där, det är huvudsaken. Sen börjar den här, här då, kontrollfasen sen när man kontrollerar. Men då tycker de så här alltså, och, och så vidare. Och det är flera artiklar i det här. Och, och sen ska man nå upp till någon form av samhörighet där alla de grundläggande grejerna är så att säga, utredda och, och rågångarna är klara. På någonting som i grund och botten är en tro. Ja, precis. Och, och då gäller det ju, så att säga, så, så, som du just sa, då att då får man rikta om den här så att den bygger på, på någon form av verklighetsanpassning i alla fall. Mm. Det, det, det kan man väl säga. Så där. Och det är väl helt okej okay att göra som de religiösa judarna. När eh, Messias, frälsaren, kommer då kommer han tala om var vårt land är. Någonstans. Ja, någonstans. Det är väl helt ja, okej. Okay. Kommer han då med alla de bästa lösningarna? Mm. Ja, det ska klart du ska lyssna på den figuren. Ja, ja, ja. Du, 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 och, så länge, och så länge det kollektivet som, som, kallade, som tror på det här... Då, inte deras, så länge deras beteende inte skadar andra, vad fan... Är det? Men så är det? det är väl helt okay. ja. Ja. Men, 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 men man och skadar den andra så får du tala om och påvisa hur och så får ja, man ta det Ja, ja. Precis alltså. Ja. Så det här är inte så svårt egentligen? Nej, det är egentligen ja. inte. Ja, hon, skriver så här, eller hon säger så här då, det, enda som stär det är det enda som stärker oss eftersom det, det var så mycket sorg och rädsla och ilska efter 7 oktober. Mycket dålig, varje dålig känsla man kunde föreställa sig men när judar attackeras blir de mer patriotiska och bryr sig mer om varandra. Ja, det är väl inte så osannolikt. Det gäller liksom. alla grupper som attackeras ja. eller upplever att De slås upp tillsammans. Det är ja. inget nytt. Det, det är liksom en känd ja, gruppdynamisk utvecklingseffekt. Då. Vi möts i riksdagsbiblioteket i Stockholm dit Ruth Bajdars och hennes kollega Danny Brodsky bjuds in av EU-parlamentariker Alice Bah heter inte gunke. Gunke kan gå ner det ja. under är Bompa. Ja, alltså. ja, ja. Ja. tackar vet jag Dorina så alltså då. Ja. Det är bättre än gunke i alla fall. Och i alla fall Dorina hade den goda smaken att inte bli politiker i alla fall. Kan man, så kan man säga. Ja. under några dagar träffar de politiker och representant ja, Dorin Månsson. Eh, representant för det svenska. hon är gamla servetris som jag faktiskt. Ja, så representant. <laughs> hon, skulle, hon skulle ha med, med Viktor på Bollybomba hela tiden. Viktor, Victor han var till ett skit. Han var ett skit. Hon mådde ett skit, intresserad av Bolly. Nej, det han tyckte nästan. Alltså, hon var rolig att prata med, men inte mer alltså. ja. <laughs> ja, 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 ja. Ja, ja, de till de tillhör i alla fall organisationen Ravis for Human Rights som framför att all framförallt allt arbetar för att skydda palestinier på den ockuperade Västbanken. Eh, ja. den, består, den består av rabbiner från flesta olika judiska inriktningar. och Bland de anställda finns även sekulära, kristna och muslimer. Ja... Det, det blir mer otydligt vad det där är för någonting egentligen med, ja vår organisation grundades för att några rabbiner insåg att judendomens humanistiska vision inte hördes tillräckligt mycket, förklarar hon då Ruth Bajdash. Hon pekar på hur Toran i berättelsen om judarna lämnar Egypten, det är samma Egypten alltså, som får köpa Mistralbåtarna, där de har man varit slavar, tar upp ett antal lagar som handlar om social rättvisa och hur man ska behandla en främling. För mig är detta mest, det mest meningsfulla budet inom judendomen. Vi är ett folk som vet vad det betyder att bli förtryckta och borde därför ja vi hjälpa andra som är förtryckta. Därför borde vi, vi hjälpa andra som är förtryckta. Brodske och Bajdasj erbjudes in, in till Sverige av eu är kunka, alltså. Och ja... Den här attacken var ju ett hårt slag. Då. Alla i Israel var chockade. Mina döttrar var skräckslagna och min son och, och svärson drog ut i kriget i Gaza. Själv var jag inte så rädd, mer besviken. Hon säger att det egentligen inte borde gå att bli besviken på Hamas, eh, för den har israeliska underrättelsetjänsten skapat, kan man tillägga där. Men, men konstaterar att det fanns en tro i Israel att konfliktnivån skulle gå ner om Gazabornas liv förbättrades. Och under tiden före attacken fick allt fler palestinier arbetstillstånd i landet. Samtidigt fördes inga samtal om att få slut på konflikten mellan Israel och palestinierna. Och, och det, man kan väl säga så här om det, om det var så då som det beskrivs här att man fick fler palestinier som fick arbetslöshet och höll på att jämna ut sig. Och, och, och Då måste man ju någonstans agera för att få till en rensning mot Hamas. för Det är som sagt fel avsändare på den strukturen alltså. Det är de som aldrig upptäcker det här med indirekt eld och hur den fungerar alltså. På 70 år liksom? Mm. Ja men typ alltså. Ja. ja, första månaden efter attacken fokuserade hon då på att ta hand om familjen och hålla ihop allt och alla. Men hon åkte också till Västbanken för att träffa Palestina. Jag kände att jag måste det för att behålla min mänsklighet och känsla av hopp. Annars skulle jag tappa bort mig själv. Med tiden blev det tydligt för henne att de andra rabinerna i människorättsorganisationen Eh, ja, att de måste höja sina röster mot kriget här. Situationen för barn i Gaza och för civila var för hemsk och det är en eh, förstörelse som vi aldrig kunnat föreställa Men Så nu protesterar vi mot kriget. Vi hoppas på en förändring och, och, och den måste komma snart. Alltså. Enligt en rapport lider minst hälften av Gazaborna av katastrofala hunger. katastrofal hunger och risken för svält är stor. Fortfarande hålls också över 100 israeliska civila som gisslan under svåra förhållanden. Och det här är alltså en riggad historia alltihopa. Alltså, ja, ja. Mm. Det här är ett skådespel. Ja, det är ett skådespel alltså. Mm. Stor dignitet. Ja, och den har framförallt impact då på den amerikanska inrikespolitiska situationen. Men med det sagt så betyder det inte att inte människor får illa och, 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 nej, nej. nej, och så. nej, nej, nej. Det är Absolut, så, så, är, så, är det, så är det. Men det måste vara så är det här. det lik Ja, ja. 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 ja det blir inte, ingenting blir i alla fall lätt. Är då av att premiärminister Benjamin Netanyahus högerextrema koalitionspartner hotar att avgå om palestinska fångar släpps. Då faller sannolikt regeringen, vilket Netanyahu till varje pris vill undvika. Kriget måste sluta. Stolar och delar av Gaza är en plats där det inte längre går att leva. Hamas och Israel gjorde det tillsammans. Det här är ett samarbete om förstörelse. Därför måste vi få till en vapenvila och få tillbaka vår gisslan och sen Se till att alla får del av humanitärt bistånd, säger hon. Då. Hon är övertygad om att omvärldens stöd är avgörande om det ska gå att vända den här utvecklingen som konflikten innebär. Då. Själva befinner de sig i så djupt sorg och sånt raseri att de har svårt att klara det själva, menar hon. Det behövs en stor kram, då, för de är djupt sårade, på båda sidorna. Och hur vägen till fred ska se ut, vet varken hon eller Brodsky. Då och De vill inte svara på det. här eller, Deras organisation är inte politisk. Framhåller de alla sina egna uppfattningar. Eh, det de är de eniga om att alla människor är skapade till Guds avbild och därmed jämlika. och Där tror jag att eh, den filosofiska materialismen knackar på dörren. Mm. någonstans alltså. Den religiösa judendomen har, har inga såna ja, aspirationer, helt enkelt. Mm. Så är det. Så tror jag det är. Mm. Ja. och Det här är ju lite speciellt alltså. Och för ett tag sedan då var de tvungna att ta med en sändning av Första Hjälpen-kit till samhället vi vi arbetar med eftersom de själv istället är tvungna att förbinda sår med sina skjortor och liknande. Och han har blivit fysiskt attackerad av en av de tre extrema israeliska bostäderna som är USA i förra veckan införde sanktioner mot. det Han försökte skydda en palestinsk herde från att utsättas för våld. Och det, det där är ju lite konstigt. Det här blir ju eh, ungefär som här när det ska demonstreras då på Stockholms gator. så kommer det alltid en massa konstiga demonstranter och skriker lite för mycket eller piskar upp stämningen eller mm. såna där grejer. Vad är det där för figurer, tro? Orosstiftare. Ja, lite grann sådär. Kan han Instigerare. Ja lite så va. Mm. Ja. Har, sen sig de förstår det eller inte. Mycket är det det, eller medvetna. Ja, ja. ja det är så. det är. Deras De gör vad de gör helt enkelt. Mm. Ja och eh, rabbiner höjer alltså sina röster mot kriget och det går inte så bra för inkassobolaget eh, fast i skuldfälla. Och så är det bäckmörkt och bäck med stor... Ja, det, verkar, är det bäck Martin Beck då? Eller då, hur menar de? Alltså Beckmörk, det måste vara brottslighet alltså. Det är brottslighet i botten på det här. Tror kanske det är så att hela systemet som vi lever under liksom att dra på sig skulder för att hantera andra skulder i ett skuldmätande system. Är inte det liksom eh, kärnan till ekonomisk idioti liksom? Så, ja visst. Ja. Det är väl van vansinnigt utfört i sin renaste form. Ja. Att upprepa ett givet beteende till givna. Ja. Förutsättningar och förvänta sig ett annat resultat. Oh, oh, oh. Om ni förväntar er nu eh, tio minuters monetärmekanik så kan ni bara glömma. Glöm det. det. <laughs> Systemet det, är skuldmätaren. Det, fi det, det finns det är föreläsningar på nätet. Punkt. Ja. Ja. Så dessutom vi vill för inte förolämpa de som tittar på det här. Är för de som tittar på det här de har koll på detta. Ja, så är det alltså. Ja, och exporten av läkemedel till Ryssland rusar. Men konstigt, det verkar snikigt liksom. Och å ena, ja, ena sidan och andra sidan med sanktioner. Mm. Det verkar ju jättekonstigt alltså. Ja men det var ju något liknande. Jag vet inte om vi kommer dit eller om det var... Men det var ju liknande med Finland det. Ja men vi kommer vi kommer, ja, men och, vi kommer Och det verkar men, också... Alltså, du... Hyckleriet är ju så monumentalt tydligt nu så... Fan. Ja, konstigt. Är det för att det ska synas, tror du? Nej. Det är bara för att retas med mig. det är ju... inte så svårt. Det här är personligt emot mig. Hela universum konspirerar mot mig. Ja. Ja, det är synd om det hörru. ja. Ingen lider som jag. En annan som blir synd om och som tycker att hon begår politisk självmord. Mm. Det är ja, Estlands ja, premiärminister Kaja Kallas. Mm. Ja. ja, jag har länge tyckt utan att vara för jag har inte lagt gud mycket tid på det där så men och, de dyker upp med jämna mellanrum och hon framstår som väldigt ovanligt topp alltså. Ja, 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 ja. Mm. ja, ja, ja. Och Hon håller sig med de här riktigt banala schablonerna. Ja, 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 ja. Ja, ja, hon är och... så kass nej, liknar ingenting. Så kass kan man inte vara. Och, och, den här var ju ändå i Svenska Dagbladet. va? Så, så mm. ja... Jag vet inte. Opinionsbildningen ja, är där alltså. den ja, är. Nu gäller det att bedöma vilket som är vad och varför. med vilket För En del saker är så dumma så alltså, det kan de inte rimligtvis ja. tro på att någon tror på Det här är för att dra till fler folk som inte ska tro på det här. alltså. Det är att skapa liksom ett motmoment, i en reflexiv kontrollinsats. alltså. Eller som Conny säger nu, alltså. det är so over the top. alltså. Så det, det, så är det där illa. Det är alltså, ja. Eller också kan man säga att det är rätt... om man nu inte, ja. Det är rätt i sidan, men blir ändå fel i kommun. Det är lite, man skjuter lite för långt. Alltså. <laughs> Något. Ja, så kan man det är säga. inte för kort, i alla fall inte för lågt. Nej, det passar den bra, morgonrocken? <laughs> <laughs> Ni har mycket bråttom. <laughs> Aha. Ja, det kan ni lära er om sommarnattens leende om ni tittar på den. Det finns många, det kan man göra. många, många nu, vackra ja. passager där. Men nu ska vi läsa, lära, lära oss vidare det här i Svenska Dagbladet om eh, riktiga judar, ser du. Ja, det är ju det som är liksom det här konstiga alltså. Mm. Den fråga som i alla fall inte ruvar på den minsta av stigmatiseringsbegreppen som den djupa staten grundar sin opinionsbildning på. Och den här indelningen är nu på väg att krackelera. Alltså. Mm -hmm. ja. det finns ja, du är din gamla antisemit. Ja precis. Alltså, står nu här och drar mina lansar för mm. den religiösa judendomens berättigande. Och mm. varför den måste finnas. Ja, Det, det är liksom inte konstigt än så. Det finns mm. händelser som gör att alla tal måste skrivas om. Måndagen 9 oktober står chefen för judisk kultur i Sverige, Lise Oved Tjeja i barocksalen på Historiska museet, tidskriften Judisk Krönikas pris till Jackie Jakob. Bovskis minne ska delas ut. Nyss vandrar hon på upprymd på Bokmässan i Göteborg där judisk kultur var hedersgäst. Det var en milstolpe i judisk liv, säger hon från scenen. Nu detta. Den dödligaste attacken på judar sedan Förintelsen. Hamas har tagit över 230, ha, har tagit 230 personer som gisslan. Ja, Svarsbombningarna pågår och 300 000 israeliska soldater har kallats in för att totalbelägra Gaza. Två dagar har 12 gått. Ja, men det ska vara så? Alltså här nu. Ja, ja. Två dagar har gått, känslan i salen i den att hur en spelplan ändras i realtid. Alla förstår hur detta kommer att påverka judar som grupp, även här. Men hur? Chefredaktören för Judiskrönika krönika, Anneli Rådestad, tar över mikrofonen. Frågan är vilka vi kan vara i tider av fred och vilka vi tvingas bli i tider av krig, säger hon. Drygen månad senare, den 17 november, kommer en form av svar. I Expressen protesterar ett antal judiska kulturpersoner mot kriget. De upplever att judiska röster för fred har börjat vackla. De formulerar sin oro över vad förtvivlan över den antisemitism som kriget väckt till liv gör med förmågan hos judar i och utanför Israel att känna deras förmåga att känna empati med det palestinska folket. Omedelbart efter Hamas dåd eh, bubblar antisemitismen upp också i Sverige. TikTok fylls av judefientliga budskap. I skånska städer åker människor runt i bilar och, hy som hyllar, och hyllar Hamas. Tänk att de la Melodifestivalen i Malmö då. Ja, ja, ja. Samtidigt stryps tillgången på mat och vatten i Gaza. Hjälporganisationer stängs ut och den israeliska militären bombar i en omfattning som får förödande konsekvenser för civilbefolkningen. Sex veckor in i kriget uppgår antalet döda enligt FN till 11 000. Ja, kriget i Gaza, jag trodde det skulle vara tusen och Simson och Åstekäken där, men det var det inte. Ja. Det var tusen. Kommer, Kriget i Gaza blev för många tidigt en vänster högerfråga enligt de ideologiska linjer som sedan decennier präglat synen på Israel och Palestina. Runt om i Europa och USA går stora demonstrationståg för vapenvila. Internationellt finns också synliga judiska aktivister som amerikanska vänsterrörelsen Jewish voice for peace. I Sverige är det betydligt tystare. Det är ju det perspektivet Artikeln i Expressen formuleras Skribenterna uttrycker hur klämda de kanske är beklämda, men jag vet inte. Det är mellan... Ja, de är klämda. Mellan den judiska och den politiska gemenskapen. De är nog beklämda. också Lika besvikna är de på den judiska församlingen i Stockholm som de menar ensidigt uttrycker stöd för Israel. men är Tysta om Palestins lidande. Lika mycket vänder de sig till den vänster de tillhör. Ja, men Det kan man väl säga? Det är väl lite svenskt. Eller hur? Mm. det där Med, med att vara eh, världens skitstövel och sen så, eh, stå och skrika att man är en humanitär stormakt. Det är väl svenskt är lite samma stuk här, alltså Konstigt, mm. va? Kunde man aldrig kunde man aldrig tänka sig. Mm. kommer som en bra ja. skulle han ha tänkt på, Lehmann. Ja. Förringa inte vår rädsla. Kategorisera inte alla eller några av oss som onda eller goda. Idolisera inte Hamas, särskilt inte efter 7 oktober. Låt inte solidaritet med det palestinska folket uttryckas genom antijudiska tråper och narrativ. När våldet mot palestinier ökar ökar också det antisemitiska och antimuslimska hatet här. Låt oss möta det tillsammans. Jag tycker det låter som liksom, ja, men nästan så här, som grundreceptet på härska genom söndring. Eller vad tycker du? Det låter inte så mycket annat. Nej. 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 Och, hon trodde här att hon var ensammast i Sverige. Bara två veckor tidigare hade Flammans kulturredaktör Paulina Sokolov, vars föräldrar kom som flyktingar från Polen 1969 skrivit om behovet, äh, skrivit om behovet för, av en artikulerad judisk vänster. Och, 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 ja, som sagt, ja, man får nog börja tänka lite grann så där att det, det, det är religion i botten på det här och, och hålla på med politiska... Ja, man kan ju dra det ett sträck till och precis som eh, politik styrs av ekonomi, ja men gissa om religion behöver ekonomi? Ja. Och det är inte religioner som kontrollerar vare sig banker eller... Nej, nej, nej. Och, nej, nej, nej. Och... Ja. Och, och, jag trodde jag var ensammast i Sverige för När texten publicerades översköljdes jag av människor som hörde av sig och tack. Hon säger att det är något nytt som föds just nu och det tackar jag och Conny för också och alla ni andra när ni väl inser hur dumt det är och har varit och vad förhoppningsvis det utvecklas till. Men det som föds, växer också mot föds väcker också motreaktioner. Virtuell hast, hatstorm efter debattartikel. I Judisk kröning skriver Hanna Rice, en av rösterna i Expressenartikeln, om följderna av att ha talat upp Hanna Reiss som är poet skildrar i sin text hur skrivandet var en väg in i de judiska sammanhangen och hur hon genom att ge ord åt sitt judiska arv en gång blev välkomnad in i värmen. När hon fått uppleva att ord kan leda till motsatsen, till, till smärtan i att kastas ut. Ja. ja, men Det är väl lite grann så där att är man mer åt det religiösa hållet och håller det eh, som sin tros är då. Och, och Sen kommer då de här som kanske lutar mer åt filosofisk materialism som tycker också att de är eh, judar. Och, och det, är klart att det blir en konflikt däremellan. Och, och det kanske är tanken med det här? Tror du inte det? Det kanske var, det kanske var tanken bakom hela Herzls gärning? För han sponsrades väl av han Cecil Rhodes har jag för mig. Det har jag också för mig. Ja. ja just det. Och de här judiska världskongressen och grejerna. Ja. Ja, nu är vi ju en bit tillbaka i historien men ja. det är behov som man ska förstå sig på det ja det, ja det kanske kan. Ja, Det skadar, skadar Nej inte, inte för förståelsen ja. i alla fall. Det skadar nä, inte. För Ah, Kunskap skadar inte för förståelse. Det, det, nej, så, nej. det är sällan. Ja. Och, och ja. Eh, ja, hon blev i alla fall då liksom beskriver hon efter Expressen-texten publiceras ser sig själva, själv sitta i dagar och nätter med ansiktet i mobil och läsa och svara på hundratals kommentarer i en virtuell hatstorm i den största Facebookgruppen för svenska judar. Och, och i den gruppen kan jag garantera att jag är så illa ansedd så det liknar ingenting. Ja, och, och då ska jag sitta här då och försvara religiösa judendom. Men då, det, alltså, eller så här, jag ska säga så här, alla människors rätt att anse sig vara judar av religiösa skäl. Det, det, det är väl det jag försvarar. då Det är de, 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 de allas till sin fulla rätt att vara. Alltså. Mm. Och, och, ja. Jag försvarar däremot inte åsikten att man är jude för att man är född av en judisk mamma. Uh, uh, nej, nej. Man, kan ju an, man kan ju anse att man är jude, men, men inte av den anledningen. som fine, så så, det, ja, det, ja. Det, det, det är liksom, inget biologiskt skäl. Så. Ja, hon förklarar hur hon och de andra undertecknarna av artikeln försöker gå i dialog med judiska församlingen i Stockholm utan att känna sig hörda och om de utstötningsmekanismer som drar igång via enskilda personer. Alltså, modus operandit är ju tämligen bekant vad som händer om man säger så här. att det där är liksom... Eller rättare man sagt, man, man börjar kritisera bankerna och då säger de ja ah, det är bara för att det är många judar. Du tycker det är så många judar där, säger de då. Mm. Uh, och du tycker inte om judar. Uh, och och, och jag säger, när jag pratar om monetärmekanik. Uh, och då, till slut drog jag ju på den här i Danmark alltså. Jag är så jävla trött uh, uh, uh. på medelmåttiga judar som ägnar sig åt ekonomisk ligabildning. Det, det tålde de inte alltså. Då jävlar... Det är faktiskt något av det roligaste jag varit med om hela den här resan. Jag tycker det är jävla jävla... Ja, och jävlar. Ja. Då blev jag utesluten nu det fria också. Eller partiet är fria. Ja, ja, visst, det var. ja, jävlar. Det var ja. jag, innan jag var riktigt engagerad. Jag shit Men jag kommer också ihåg oh, hur jag... liksom så Med alla de här människorna som bara rusar Men fan, Vad är det för fel på Vad är det, vad är det, vad är det förstår? <snar> förstår ni inte förstår? Förstår ni inte vad han säger? Nej, det var för, alldeles för avancerat. på den här Ja. Att i, ja, precis. Eh, och, och, ja. Hon avslutar sin berättelse med att det verkligen är så här vi vill ha det. Svenska Dagbladet har varit i kontakt med ett tiotal personer som beskriver sin hemlöshet i relation till den etablerade, etablerade judiska miljön. Flera av dem anser att kriget fört med sig en radikalisering inom de judiska församlingarna i Sverige. Är det att i det sammanhanget komma ut med sin vänster tillhörighet och skriva en artikel eller delta i demonstrationer mot kriget har ett högt pris, förklarar de. Och De kallas då för förrädare och antisemiter. Några av dem, du hör ju liksom. Ja, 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 men det är så. Alltså, men det, det måste, gå, det måste ja. dras ända hit, alltså, till sin spets. Alltså. Jag är inte otacksam för såna här artiklar. Nej, för inte. fan. Det här är ju, ja, ju stort för, mm. för, för dig och mig. Vi får inte, mm. Det här är det starkaste hjälp vi någonsin kan tänka få. Ja, liksom. ja, jag hade ja. gärna tagit artikeln för tio år sedan, men det Ja Det var inte, för inte det. moget för nej. det. Nej, nej. <laughs> nej. är mm, nej. Några, hey, nå Några av de som berättar... Där hur de från enskilda privatpersoner fått höra att de är förrädare och att de av vissa inte längre ses som riktiga judar eller som en del av sin familj. Andra beskriver hur de har kallats alibi-judar alibi, alibi och hur de ja. själva anses vara antisemiter. Någon har fått nattliga hot i mobilen. Det är väl därför det inte medverka i en text som denna. Efter 7, 7 oktober, men du och jag kan medverka i sådana här texter, det kan de trösta sig med i alla fall. Efter 7 oktober är det som att alla parametrar har höjts. Det, det säger Alexandra Lonin. Hon Lonin. är en del av det nybildade nätverket Judiskt upprop. Sen årsskiftet är hon husdramatiker på Teater Västernorrland. Hon, på, ja. hon bodde innan dess i Malmö. Nu sitter hon i en lägenhet i Sundsvall och planerar en middag med vänner ur uppropet, som chattar tillsammans. För första gången ska de träffas i 25 tal är bjudna. I allt det hemska som händer hittar människor varandra. Folk som ansluter frågar ”Kan jag lägga till min vän som också behöver ett sånt här sammanhang?” ja, och Det är läskigt att tacka ja till den här intervjun. Det är som vuxen Alexandra Lulin omfamnat sin judiskhet. Alltså. Judiskhet. Vid en yeshiva-skola i London har hon läst hebreiska, judisk historia och filosofi, liksom andra ämnen kopplade till judendomen. I somras hade hon sin bar mitzvah och började då gå i synagogan i Malmö. Eh, och efter den sjunde har det aldrig känts bra att gå tillbaka. Jag var redan innan dess obekväm med hur man till exempel ber för israeliska soldater att talar om palestinier som ”det där problemet”. Ja, vi, det är ju liksom ingen inkluderande ja, grej det här alltså. I, I den meningen i alla fall vad det har varit nu sen då Israels bildande. Men mm. så att säga, annat var det tidigare, när vi, om man säger, början på 1900-talet när det med Panarabismen. Då, då fanns ju inte de här problemen. Då var ju inte religionerna exploaterade för polarisering och härska genom söndring på samma sätt. Alltså. Inte på samma sätt. Nej. Absolut. Nu följer hon i alla fall hur församlingsmedlemmar, varav någon fram till helt nyligen var en ledande företrädare, delar bilder med grovt rasistiskt innehåll på sociala medier och hur de inte kan använda ordet palestinier utan ett sätt in och citationstecken. Den judiska församlingen i Malmö har getts möjlighet att bemöta kritiken men avböjt. Jag är rädd, att, rädd för att den judiska majoriteten ska säga att jag inte är en riktig jude. Hon verkar ju vara mer jude, än var, om man nu ska rangordna det. Människor har ju sin tro, liksom. Det är, ja. det, är, vad det, är liksom. Ja, det är en religion. Ja, visst, ja. Eh, ja, Jag hade önskat att det fanns finns ett judiskt ledarskap som ser och står upp för såna som mig. Eh, vänster har hon varit tonår. tonåren. Den progressiva judiska skolan i London var ett sammanhang där Alexandra för första gången kände att båda identiteterna platsade. På hemmaplan har hon fått stöd och hjälp från vänner inom vänstern med att komma i kontakt med andra judiska röster. Men hon, går också, hon har också judiska vänner med helt andra erfarenheter. Hon säger angående oron, eh, oron för att delta i den här artikeln då, att hon vet att vissa personer i Palestinarörelsen vakar över vad judar och vänstertröldhet gör och säger. Ja, och, och, ja, vad ska man säga? Men borde inte de ta hand om Hamas istället och tänka på att de faktiskt skjuter ganska dåligt ganska länge inte blir lite lurade? Mm. Ja. Men man kan ju tycka det i alla fall. Men... Det kan man mm. absolut tycka. Mm. Men jag menar, det, det, Hamas var så proppfullt med infiltratörer från den djupa statens sida att det liknar ingenting alltså. Mm. Ja. Vänsterkonton bakar in antisemitism i Israelkritik. Alexander ser stora vänsterkonton som bakar oreflekterat in antisemitism i sin Israelkritik utan att inse det själva. Ja, eller också så inser de det själva. Mm. Som kan också och, och, det. Ja. Ingen inom vänstern skulle komma undan med jag har en ras <hör> rasifierad vän eh, så jag eh, kan inte vara rasist. Eh, nej Eh, det, det är som att man inte tror att man kan bära på antisemitism. Man säger att man har inget emot judar och hänvisar till att man har en judisk vän. I, ingen inom vänstern skulle komma undan med det. Jag har en rasifierad vän så jag kan, ta, jag kan inte vara rasist. Ja, analysen är ovanligt grund för att vara vänstern. Ja, kanske vänstern har varit kontrollerad också, alltid. Eller alltid också varit. Ja. Kanske. Ja, Paulina Sokolov på Flamman förklarar att hon kan känna sig främmande för sånt som nu sker inom vänstern. Dit har vissa inslag i samband med demonstrationerna mot kriget i början kändes sig bara bra att som judinas i andra judiska personer deltar, men efter händelsen då en grupp demonstranter från en demonstration ställde sig och skanderade utanför synagogan i Stockholm. Detta på Förintelsens minnesdag. Är det inte lika oproblematiskt? Ja men det är ju konstigt då att den här äh, djupa staten alltid har styrt i Israel. Sionismen alltså. mm. pröjsades av... Ja... Mm. Herzl. Nej, det gjordes av Herzl. Cecil Rhodes, Rhodes. Ja, jag vill säga. <laughs> ja. Oh, det är alla bil, dessa namn. Bil, här, bil. Ja, jag tänkte på bildäcken och allt som jag var där för. näcklesing mm. ja. ja, och det här är ju liksom jättekonstigt alltså. Ja. Det är inte lika oproblematiskt. Borgerliga opinionsbildare och företrädare för moderatledda regeringen har återkommande kritiserat Palestinademonstrationerna och de menar att de inte håller rent hus mot antisemiter. Vad fan är den där antisemitismen egentligen? Ja, ja för att svåra på det så behöver man få reda på vad semitismen är först. Ja. Om man börjar rota i det där med antisemitismen och, tar det och söker det på bloggen till exempel så finns det någon sån här Jag tror jag har skrivit med en miljon gånger om det här, faktiskt. Mm. Ja, det kan nog stämma. Det är, inte ja, det är konstigt. Ja. Det handlar mycket om ord. Ja, det är ju det. Det här är liksom semantiklekar på. Ja, det är jag, ska inte, jag ska inte säga hög nivå, men ja. Nej, men det är ordlekar. Precis ja. som ekonomi, konstigt nog. Ja, det borde inte behöva vara det, men det är det ändå. Ja, nej, ekonomi tycker man borde vara mer siffror och ekvationer, men nej. Fan heller, det är ord som gäller. Ord som ingen förstår eller du råder sällan med, med fördel, ord. Med fördel ord som inte alla ser den fulla betydelsen av. Mm -hmm. Så kan man faktiskt uttrycka det. Mm. Nästan som det är gjort för det. Ja, men... Bankproser är det någon som brukar säga. Ja, det har jag har hört det också visst. Ja, jag kommer mm. då Nej, inte gå Ja, Borgerliga och företrädare från moderatledda regeringen har återkommande kritiserat det här. Alltså. Ja, och, och, mm. Det är ju jävligt, alltså. Ja, partipolitiken lägger sig i också. Får vi ytterligare... En kuliss i kulissen. Mm. Ja, det är fan fantastiskt alltså. Mm. Ja, en mm. Mekanismerna bakom de ideologiska eh, stridslinjerna är lätta att se, säger Jonathan Kay, eh, eller Kaye. Kanske. Samtidigt som man tycker det är märkligt att stå upp mot folkmord. Det är en moralisk sak, säger han. Men jag tror det heter massmord faktiskt. Det här med folk får de, mm. de sluta med också. Mm. Det kommer nog. Ja. Frågan mm. om huruvida Israels bombningar av Gaza ska betraktas som folkmord är kontroversiell och har efter en anmälan från Sydafrika tagits upp i Internationella domstolen i Haag, som inte heller är någon rättslig instans lite en enda tusendel sekund på. I utslag... man, man, kan ja. ju, man kan ju undra lite varför det är kontroversiellt med, med, med folkmord. Är det inte folk som dör när de bombar? Eller vad, vad är det som dör? Ja, och, och... Är det folk som mord så är det väl folk, folk som dör när man bombar? Så är det väl folkmord, eller? Ja, det, om det är många. Jag tror fine, många jag. Människor, alltså. oh, att det heter massmord i stället. Att man blandar in det här alltså, säga, infinita. Alltså, det, mm. det finns inga gränser. på Det Nej. Det, det här begreppet yeah. folk. Då. Mm. Jag menar, när blir det folk? Är du och jag ett folk? då till exempel mm. När blir vi ett folk? När Börjar det mm. med din mustasch och slutar med min eh, Ja, lilltå? Liksom. Eller vad är det för något? Oh, jag vet, jag vet folk, inte. Man, ja. Ja. Drar man det till sin yttersta längd så blir ju varje mm. enskild individ sitt eget folk. Så är det. Ja. Mm. Och antisemitism kan man hitta i viss grad överallt menar den här Jonathan och, liksom. och Och det kan finnas antisemitism inom vissa vänsterrörelser. Men ska man, på, på på viset, ska man hålla på på det där viset så, så ja, då kommer vi ingen vart. Ja. Det där är inte lösningsorienterat. Inte det där är navelskåderi och det är uppsåtligt gjort ja. för att kunna vidmakthålla det här systemet och den här kulissen. Det där är ingen så väg kan. framåt. Det är alltså, återigen, och jag kan inte nog poängtera det här, att det är inte så att någon ska ha rätt att neka någon annan och ha sina trosföreställningar. Och, och, och de får gärna tro det hur mycket de vill och så vidare. Och de, men om det är så att de här börjar agera i saken mm. och det innebär skada för annan och andras lika rätt begränsas. Då är det här någonting annat. Ja De får mm. tro att de har rätt att skada andra. Det är inga problem. De får tro det. Men så fort de gör det, då får vi säga stopp. Å andra sidan, vet vi att de tror det, då kanske, kanske vi ska mm. ta ett snack med dem innan vet... de faktiskt börjar ja. praktisera sin tro. Ja, men... Man kan säga så här, här då skriver de så här, vi nästan adopterar högerns retorik om antisemitism som en oundviklig konsekvens av vänstertänk. Då har man lyckats gegga ihop det här så mycket så att det är, det är, som, det är skrattretande alltså. Ja. Att, att peka på några få fall av antisemitism i vänsterkretsar och samligt blunda för att vi har en högerregering som, som sitter på så kallade före detta nynazisters mandat det är vansinnigt, säger Jonathan. När man försöker... Alltså, det här är som att diskutera ekonomiska frågor och inte ha förstått vad som är det principiella värdet i betalningsmedlet. Alltså skuld. Enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Så blev det monetärmekanik i alla fall idag Ja. var kort. Ja. Man kan ju också säga så här lite kort Hur långt till höger kan en jude vara innan det blir nazistiskt? Och hur kommer det sig att nazisterna räknas som höger när de är socialister? Ja alltså... På tal om grötigt och, och, och... Hur de har gjort det alltså? Kulissverksamhet och ja. kulissverksamhet. Ja. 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 Och ja, vad ska man säga? Det här, det här är ju frågor som måste tas upp alltså, för annars kommer de här fortsätta att användas på det sätt som de har använts eh, för under ja, ja, ja. Ja. Och, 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 och sen Israels bildande då så att säga. Mm, I den meningen. Och, ja, Det här är känsligt för många som är inblandade i det här självklart. Det, det är ju någon form av identitet de har Ja, så tillskansat sig. då. Hon... Så är det ju. Ja, men precis som det står här, hon studerar alltså judendomen. Om mm. hon har studerat islam istället då? Ja... Men, ja, men det, det, Hon är ju samma människa så sett, det är bara olika mm. innehåll. Ja. Eller? Jo men alltså... Och, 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 jag vet jo, men inte... Alltså, min, min poäng är ju att identiteten, ja. det sitter ju bara i tanken. Religion ja. i tanken, tro, tro i tanken. Det... Mm. Tro inte på allt du tänker. Så, i, så, i, så i, de här, i, I de här församlingarna då finns både progressiva och mer traditionella grader av den här judendomen, då alltså, representerade. Klart, ja. och, och liksom den religiösa shabbadrörelsen. Där finns det någon då som Richard Mullrad eh, det här beskriver han då. Inom varje krets kan bilden av kriget skilja sig åt. Ja, men, men det kanske är det som är problemet. Alltså. att mm. De har sina inriktningar de är gjorda för att hålla dem åtskilda. De är mm. skapade för det. Och, och de är inte man, gjorda för att möta... Om man inte fattar nu att religion, det är en enskild fråga. Det finns inte två människor på jorden som har samma uppfattning om sin egen personliga religions utseende. Alltså. Det, det, det är helt alltså, säkert. Det, det, de kan bara känna sina egna känslor och det är det, det, är liksom det som spelar någon roll i det här. Så allt det här... Ja, utan, utan dem så spelar ingenting någon roll. Nej, så alltså, allt det här det är egentligen bara marknadsgyckel för att attrahera eller stöta bort element på opinionsbildningsmarknaden. Det är vad det är. För att härska genom söndring kan man säga. Det kan man säga. För att skapa polarisering. Ja, stöta det kan man också säga. Stöta bort eller dra ja. till. Ja, ja visst. Ja, Vi kan beskriva det på flera olika ja, sätt, men funktion kan det vad ja, det, det är inte heller så att åsiktsmönstret följer de tydliga politiska linjer som många vill tro. Menar han. Eh, han har själv sin bakgrund i och en av dem som för många år och byggde upp eh, Svekiv, Svenska kibbutz som informerade om Israels socialistiska Alltså, Ja, jag vet mm. jag inte. alltså. Det kanske vet man aldrig. Vi, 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 vi kan ju ta då liksom, finns det... Om vi tar då Islam då, finns det vänsterislam och högerislam? Hur, hur fungerar det där egentligen? Så det, det, är det, här, så det blir så uppenbart korkat alltihopa. Ja, visst. ett jävla ja, och, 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 ja. Ja, jag vet inte. Det här är ju en början på allt det här som vi måste ta tag i nu. Och, eh, ja det, det blir ju ingen samlad. Den är ju splittrad nu som alla kan se. Den här homo... Den har ju inte varit homogen alls. Alltså. Aldrig någonsin. någonsin. Nej, För det, nej. det var aldrig poängen. Ja, det här med judisk vänst tanken om en judisk vänster är en omöjlighet menar hon. De. Ja. Det, det som blivit tydligt för mig sedan 7 oktober är att det finns väldigt olika åsikter bland folk som definierar sig som vänster och, och judar. Det är en heterogen grupp där det judiska är, det minsta, är en minsta gemensam nämnare. Alltså. Och I övrigt så finns det ingenting och, och det här, det här, vad som är det judiska det kan ingen tala om. För det är Nota. ingen som vet, det är ändå en personlig grej. Ja, men Det, är... det går att beskriva som en tro på en religion. Ja, men, men den tron det. varierar ju från individ mm, till individ. Ja. Och, och alltså. Antalet av de människorna som har läst igenom alla tåran och, och så här, den, den är nog begränsad. Alltså. Ja. Det kan man nog faktiskt utgå ifrån. Ja. Mm. Mm. Det tror jag. Ja. ja. Det där är, är en soppa som vi inte har sett det sista av och så ska det naturligtvis vara då. Mm. Ja. Tack och lov så får vi ju ja. hjälp av omvärldsutvecklingen ja. för att riva i de här kulisserna. Så. Och sen la jag upp en liten reel där då. All hands on deck to move battleship New Jersey down the Delaware River. Delaware, mm. Joe Biden, mm. ligger i tiden. Så. Mm. Faktiskt. Och eh, som sagt den här Byron Donalds. Ja, följer pengaspåret ja. från Kinas kommunistiska parti ända till Joe Biden nu. Och Det är väl som det är. det. Ja, alltså när den sittande presidenten i USA får pengar av Kina som inte är deras vänner officiellt... Ja, jag vet inte. Ja, Ja, ja vad jag ska säga om det. Jag behöver, mm. jag behöver någon kommentar som jag kan säga någonting på för att säga något om det. Annars är det bara som det Ja. ja. Och, och, ja... Jag vet inte heller det här med, med Gaza, Joe Biden... Ja. Vilket inflytande har USA egentligen över Israel? Det börjar man ju undra. Joe Biden kommer ju inte liksom... Det blir ju ingenting som man... Det blir bara strul hela tiden. Ja, ja, ja. Så fort Joe mm. Biden är inblandad så blir det ju ingen ordning. Hur på gick allt. det med Maduro där och Venezuelas president? Han skulle ju bort liksom. Och, och <laughs> Tyskland skulle inte få hålla på med Nord men vi fick spränga under skiten. <laughs> ja. Mm. Mm. Jag vet inte. Hur ser Joe Biden Nej. ut ur ett internationellt perspektiv, tycker du? Nu. Som en pajas. Alltså. Ja, men lite nej grann, nej, nej ja, vi, Det är som med paj, alltså absolut inte stark på något sätt. Ja. Ja. Ah, ja. Mer miljögifter i ekologiska ägg i alla fall, det säger ju det mesta om Givetvis. situationen i Sverige. Och, och mm. så är det inte konstigt, sen kommer det mera Titanic-propellrar i vanlig ordning. Och... Ja fast utan propellrar. Ja just det, precis. Mm. Si ja. så, precis. Mm. Och USA stämmer som sagt Apple där. Och Aj. Sverige är då fjärde lyckligaste landet på planeten. Och... och Aj. Ja. Aj. <laughs> det är ganska bra gjort med tanke på att dagen innan får Aj. jag läsa att det har Aj. aldrig varit så svart på framtidssyn i, i landet som det är nu. Ja, Det svänger fort i hockey Aj. kan man säga. Och ja, men lite och så. så alltså. Ja, precis. Alltså. Mm. Och Finlands import från Ryssland. En miljardaffär, ja. liksom. Ja. Men stänga gränsen gör de. Ja, precis. Alltså. Och turkiska centralbanken ökade styrräntan till 50 ja, Den är cool. Mm. Kommer förtroende samtidigt, som man... gör... Ja, samtidigt gör de ju något med centralbanken borta i Argentina. Då ser värld. Ja. världen. Uh -huh. Udda, udda, jättedramatiska grejer gör man. Konstigt. Mm. Men det betyder ingenting? Nej, inte om man bedömer efter medias reaktioner. Det blir så här ja. liten notis och ja, Försvaret köper in sexhjuliga pansarfordon från företaget Patria eh, som är majoritetsägd av den finländska staten. Nej, ja, kanske mm. inte. Det Patria Hägglunds. Opa, det ja. Patria <laughs> Hägglunds kanske. Lite mera. Ja. Mm. En annan sak som slog mig det också. De köper alltså tre, två, 1 Rena ja. nedräkningen. Ja, det är det ena. Ja. Ja, ja. Precis, alltså. Det är en av, en av. Och vi är framme vid den punkt där 30 av svenskarna avstår från nyheterna för att de är för negativa och får dem att må dåligt. Det visar en rapport som SOM-institutet har gjort. Alltså. Och, ja, det är väl för tråkigt, varför vissa personer undviker att ta del av nyheter. Ja, mm. Det är ju för jävligt. alltså. Vänta, så konstigt det här alltså. Nytt för er att SOM-institut har undersökt varför vissa personer undviker att dela nyheter. Den främsta orsaken är att många nyheter ligger bakom betalvägg. Även att nyheterna känns som ointressanta alltså. Och en annan orsak är alltså att de är för negativa. 35% av de tillfrågade Tycker det. Alltså 30 tycker att innehållet i nyheterna får dem att må dåligt. Och hälften av de här 16–29 år och 40, 40 är, är då 30–49-åringar. Det är ju jätteilla, det här. Mm. Ja. Men det är ju bra. Det är det väl? Mm. Ja, det, det här är ju illa för djupa staten, för då förlorar du naturligtvis mm. Och Irak, ja, de, Irak, men, Irak, ja. men, men samtidigt ja, men det är illa på ett annat sätt också, för det, det, det är människor som mm. är väldigt vilsna. De, de förstår ju mycket väl att nej, det är inget, om, men de vet fan inte vart de ska vända sig. Alltså. Irak, ja. och... Iraks försvarsminister avslöjar galen sverige Tänk alltså Ja mm. Och vi kommer att få höra mer om honom. Ja, och djupa samtal och djupa staten pratade vi om igår. En gammal historia, där, en fem år gick. Ja. Och Joe Biden tycker inte att man kom, korrumperad för länge sedan och tycker han inte nu heller. Nej. Och regionens finanschef i Västerbotten. Det. Ja, han följer mönstret att var lite korrumperad. Ja, Före för detta finanschef. Ja, just det. Han fick sparken ja. i alla fall. Ja. Ja, ja. Ja, utan <laughs> avgångsvederlag också. <laughs> Ja, oh, oh, oh. mm. Och könstillhörigheten splittrar partierna. Och det kan man väl säga sammanfattar väl ganska väl ungefär relevansen för den svenska politiska diskursen. Ja, alltså. oh. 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 ungefär så. Oh. Intresseklubben noterar. Oh. Det. Oh. Och rekordhör... Krem sa just att vi är i krig och de pratar genusfrågor <laughs> <er> och könstillhörigheterna. <laughs> Men fan go <laughs> Ja, typ alltså. Ja. ja. Och, och, och svenskarnas syn på Sveriges utveckling är rekordnegativ. Ja, konstigt. Ja, men det var igår. Idag, In... idag, idag, ja. idag är vi lyckligast. Ja. In med Jimmy säger jag bara. Det är det enda jag har att säga. Ja, ja. vi svenska befolkningen ja. är så förtjänt om... Amerik Amerikanerna har alltså nu kommit så långt så att de har Kommer fram att den djupa staten finns. Då, sådär. Och, och, och Sen har man då kartlagt och talar om hur det funkar med John Foster Dull och hela okay. ja, upplägget, upp, nej, men upplägget bakom det här. Och det är förtjänstfullt men det går ju, de drar ju inte det hela vägen ut. För det, och då ska man mm. tänka så Det enkla svaret på den frågan är så här. Alltså. Om amerikanerna får klart för sig var kärnan på det här skiten sitter. Då kommer de släppa fokus på att rensa sin egen situation. Och ge sig mm. på roten och det är inte tid för den saken nu. Nej. Nej. Det kommer tid nog men den tiden är inte ja. nu. Det stämmer ja. nog ganska bra. Mm. Det, tror jag. det ska man väl Säga alltså. Och som sagt. Eh, men sen är det en av Per Johansson här som skriver att svenska är lika okunniga. Och visst, fine, rent generellt. Men, men skillnaden mellan svenskar och amerikaner är att svenskarna känner i, i alla fall till namnet Wallenberg. Mm. Det är ju inte jänkarna. Äh. Sen har svenskarna inte förstår vilken namn. Att jänkarna inte förstår det, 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 det känner de inte till. Och nu har vi väl kommit runt då när polisen efter geokritik vi tar till oss och, och de har kritiserat för att sprida spridit när Henrik Blues igen då. Den eviga mm. polisen då. Och eh, Nordkorea skickar 7000 containrar fyllda med ammunition då. Ganska ja. många det. Ja, ganska många sådär. Jag mm. vet inte. Och, och vem så... vet om ABB har varit inblandat? I ja det vet man ju inte. Det vet man inte. Nej, nej. Trump vägrar att begära sig själv i konkurs också. Ja, det där mm. blir ju spännande. Alltså det är på måndag. Mm. Ja, jag såg nu det var någon domare. Hon dumma när Hon har ja. bestämt sig för att beslagta lite egendomar från honom nu Ja, ja. Det börjar bli skarpt läge. kan man säga. Faktiskt ja. Då. Det är visst. Ja. Det är svårt att se hur det här ska hålla hela vägen fram till november. Ja. Bort till och, och, och som sagt... Eh, ja, fransmännen kommer till att åka till Ukraina för att dö. Emmanuel Macron eh, sa i nära vänkrets nyss alltså all, eh, ja, i år måste jag skicka killar till eh, Odessa, Odessa. just. Ja. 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 Han har redan sagt det. Alltså. Det är ju det som är lite, lite av problemet i det här. Mm. Ja, tänker... Att han inte tänkte på det, att det var dumt gjort att säga ja, vad han skulle dumpa. <laughs> <då>. <laughs> ja. Eller så kör han en luring och tänker släppa honom på helt annanstans. Ja, det är så lätt att komma till. <laughs> det är det så, Kanske släpper ni in dem via luften. Fly, Flytta något tusental man då? Med, amen, eller med ja men de släpper med. in dem via luften. vet du De låtsas helt enkelt att de ryska luftförsvaret mm. inte finns. Ja ja. Så. ja, ja, ja. Det, alltså. ja. Och så kommer vi ju till frågan om Investor och Industrivärden obstruerade. Det är ju liksom ryggraden i svenskt näringsliv som är lite ifrågasatt här nu då. då. Lätt så ja, ja. Ja. Faktiskt mm. alltså. Det, det kan där. man ju säga. Är... Ja. Det där är stort ja. Investors grundpelare hotar så därmed också industrivärlden. Så Det är, kan man väl säga är det största som har hänt i svensk industrihistoria. På, eller någonsin alltså. Mm. Ja, någon, ja, någonsin är nog någon fan Vad det blir av det här det vet vi inte än men det kommer att bli någonting. Och om inte folk har förstått det än så kan man väl säga så här att det eh, kanske blir en uppdelning av någonting. Man vet ju inte. Kanske, kanske. Kanske. Ja. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Ja. Spänningen är olidlig. Ja, men exakt alltså. Mm. Ja. Och sen är det lite annat eh, smått och gott då som har förevarit. Men jag tror vi har kommit runt nu på dryga två timmar i alla fall. Det tycker jag fantastiskt gjort för jag var, var ganska så. Var... Det var mycket då. Ja, jag var ganska inriktad på att vi måste ta det här nu alltså. Mm. Med, med, med... Ja, för det är alltså en otroligt stark... Det är central grej i det här. När det gäller det här att skapa polarisering alltså. Den används till ta mig fan alla möjliga indelningar alltså. Mm. Och jag menar bara en sån jag har varit inne på det förut det här är jävla märkligt alltså. Givet hur många svenskar som faktiskt känner folk som är judar och umgås med dem. Ja. Och det, det är inte många. Likförbannat så vet alla i den här befolkningen, i alla fall inte minst de som är lite äldre utav oss att så fort man pratar om judar så är man ute på tunnis ja. eller men, De kan inte säga vad som helst. Nej. Hur fan kan det komma sen när man inte har någon personlig erfarenhet av dem? Här? Mm. Hur fan gick det till? Ja, hur gick det till? Mm. Var kommer det mindsetet ifrån och varför? Mm. Var kommer de värderingsgrunderna man, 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 man kan säga så här. Göran Persson, känns han som en kille man kan lita på? i Jag kan allmänhet. lita på att han är opolitlig. Ja, men Det verkar väl ungefär mm. vara det mest mm. flagranta exemplet. Så, mm, genuint ja, flottig typ. Mm. Liksom. Ah, ja, ja. ja, så. ja kan man lika, tänka tänka så. Här? Ja, ja, men eller hur. Ja, mm. och, och vad var de här Östersjömiljonerna? Byggde inte han en synagoga? Var det inte han som låg bakom det här? Uh, ja, vad heter det? Forum för levande historia. Ah, ja, ja, var, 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 va? var det inte till och med Göran Persson som fick det hedersamma uppdraget att förklara att det här... Uh, ja, det kan inte uteslutas att det är på alla möjliga dåliga sätt för alla möjliga uh, större som svenska staterna håller sig med. Uh, vad var det för någonting? Då? 1999, kolon 20, 20? Ja, 20, ja. Uh, uh, just det. Men det kunde de överlåta till efterkommande generationer? Fram, ja. Ja, ja, just det. Man kan säga att det var inte läge just då. Nej, det var inte det. Ja. Men det kom. Men grundarbetet det var, var i alla fall gedigat. Ja. Man kan säga att det känns som att det var säkert innan de kom på det alltihop. Redan då. Redan då. Mm. Mm, faktiskt, faktiskt. Ja. Och nu är vi framme vid den dagen då alltså man säger att eh, man vill inte ha liksom Wallenberg äger ett fåtal procent av rösterna med 24 procent eller av aktierna ett fåtal procent med 24 procent av rösterna tillsammans med Ja då har man äger 8 procent då av kapitalet men man har 24 procent av rösterna och samma visar för Lundberg tillsammans har de över 40 eller runt 40 då. Och, och det kanske knap, knap, knappt tvåsiffrigt då var aktierna och ja nästan hälten av rösterna. Vad är det för jävla Kalle På ett företag som har verksamhet i ja, över hela jorden? Minst 184 länder och FN säger att det finns 195. Man kan säga att jag tror den här frågan är... Ja, den som Max nu, det är den största. Ja, mm. så är det. Och med det, kära vänner, den lilla avslutningen faktiskt så tror jag vi har gjort vad vi ska för idag. och jag och Conny önskar er en fantastisk, trevlig helg. Och nästa vecka har vi lite grann att se fram emot. Till exempel om Donald Trump sätter sig själv i konkurs. Kan vilja, vad det blir. Alltså det, börjar, oh. det börjar smått och blygt. Alltså. Oh. Ja, och sen får vi då se konsekvenserna av det här, vad den här investeringsrådgivningsfirman Ja, säger och nu. se konsekvenserna Om att Ryssland anser sig vara i krig. Mm. Mm. Det är många saker vi kommer att få se konsekvenserna av. Mm. Mm. Så är det, det är nästan som man törs lova att nästa vecka skulle kunna bli lite mer innan. <laughs> <laughs> Men nej, jag passar på den, jag vågar att Man vet att... Nej, Det kanske blir görlögn. Ja, <laughs> ja, precis. Ja. Hur som helst, tack för att ni finns allihop. Ja, och en hjärtligt trevlig helg till er alla så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg. Absolut. Ciao.